Hej och varmt välkommen till Sverige Live på TV Vision Sverige. Vi har en fantastisk kväll framför oss ikväll. Som gäster med mig ikväll har jag Uffe Kristiansson och hans son Filip. Vi kommer få prata om fastan, vi kommer få veta om deras liv och hur generationer kan jobba ihop. Och vi kommer få veta vad Guds hjärta är för Sverige. Ja, det kommer vara en fantastisk kväll. Men innan vi börjar, jag skulle verkligen vilja dela ett ord som jag känner Gud har lagt på mitt hjärta. Och den har med hjärtat att göra. För visst har vi alla ett hjärta. Vi vet att vi har ett hjärta som pumpar och det gör så att vi kan leva. Men vi också har ett hjärta där våra känslor ligger. Det är ett hjärta som pumpar ut av kärlek. Men ett hjärta som också kan bli besviken, ledsen, rädd. Jag vill läsa från Ordspråksboken 4:23. Mer än allt annat som ska bevaras, bevara ditt hjärta. För därifrån utgår livet. Och det är just det ord som jag vill tala ut ikväll. Att jag upplever väldigt starkt att Gud vill att vi ska tänka på vårt hjärta. Vi vet att det står här i Guds ord. Och vad betyder att bevara sitt hjärta? Det är lite annorlunda ord, ett ord som vi kanske inte använder så mycket. När jag slog upp det i ordboken, då får man fram skydda, slå vakt om, värna, rädda. På engelska står det guard your heart, alltså beskydda ditt hjärta. Och när jag tänkt på det och när jag läst i Bibeln, vad händer med människors hjärta? Och du vet säkert i ditt eget liv, ibland kan man bli rädd i sitt hjärta. Man kan ha ett glad hjärta. Man kan ha ett ledsen hjärta. Man kan ha ett förkrossat hjärta. Man kan ha ett rent hjärta. Jag tycker att det är ofta som man har koll på vad det är som kommer ut av ens mun. Då har man lite koll på vad finns där i hjärtat. Och vi vet också i Matteus 12:33 står det. Vad hjärtat är fullt av, det talar munnen. Och det kan vara bra ibland att stanna upp och ta ett steg tillbaka och lyssna till sig själv. Vad kommer ur min mun idag? Var det irritation, frustration, bitterhet eller var det mycket glädje? För då får du en liten bild av vad finns i ditt hjärta. David säger i Psaltern 51:12. Skapa i mig, Gud, ett rent hjärta. Det betyder då att vår hjärta kan bli smutsig ibland på grund av saker som händer oss. Men att vi kan vända oss till Gud. Och att han kan skapa i oss ett rent hjärta. Vi kan också ha ett förkrossat hjärta. Kanske någon av er som tittar just nu går igenom svårigheter. Det är kanske någonting som har hänt som har verkligen krossat ditt hjärta. Men då vet vi att vi har ett löfte från Gud. Psaltaren 34:19. Herren är nära den som har ett förkrossat hjärta. Och frälsa den som har ett bedrövad ande. Då vet du att du kan också komma till Gud med ditt förkrossat hjärta. Och han kan läka den. Jesus sa till sina lärjungar innan han gick upp till himlen. Låt inte era hjärtan oroas. Tro på Gud och tro på mig. Det betyder att vi kan bli oroliga i våra hjärta ibland. Vi kan frukta. Och jag tänker den tid som vi lever just nu och allt som finns på tidningen och på media och virus och allt möjligt. Hjärtat kan oroas. Det kan bli rädd. Jag vet själv igår, jag hamnade i en situation och plötsligt kände jag hur mitt hjärta överskildes av rädsla. Och då tänkte jag just på de här verserna för jag visste att jag skulle läsa dem idag. Och då blev jag påmind om Jesus ord. Låt inte era hjärtan oros. Tro på Gud och tro på mig. Och då kunde jag vända mitt hjärta till Gud och bara säga till honom. Okej, Gud, jag känner mig rädd just nu. Jag känner mig orolig. Och då kunde jag vända det till honom.
Då kunde han byta ut det med sin frid. För Jesus säger en gång till sina lärjungar: frid lämnar jag er. Min frid ger jag er. Jag ger inte det som världen ger. Låt inte era hjärta oroas och tappa inte modet. Så det vill jag skicka med er ikväll. Var du än står i för situationen. Tappa inte modet. Låt inte er hjärta oroas. Nu ska vi få lyssna till en låt av Ulf Kristiansson. Och sen får vi träffa honom live här i studion. Ja, det är fantastiskt. Ulf Kristiansson som sjunger "Jag har beslutat att följa Jesus". Och det som är väldigt spännande är att jag har faktiskt Ulf med mig här i studion. Varmt välkommen, Ulf, till detta. Studion. Tackar för detta. Känns jättekul att ha Tack. Dig här. Ja, hur känns det att höra dig själv sjunga där? Eller se dig själv? Det har jag gjort så många gånger så jag tror inte att jag brukar väldigt sällan vilja lyssna på mig själv. Nej. Efter någonting. Det bara är så. Ja. Så om det är någonting jag ska se så är det väl någonting som man tycker alldeles speciellt då. Ja. Ja. Men du kommer få både höra och se dig själv ikväll. Ja, jag vet. Men så kul att ha dig här. Tack. Det känns nästan inte som du behöver en presentation. Alla vet att du är grundaren till rockbandet Jerusalem. Ja. Du är gift med Else-Marie. Mm. Du har 5 barn och 12 barnbarn. Yeah. Stämmer det? Mm. Ja. Men Ulf, jag är så nyfiken på att veta varför beslöt du att följa Jesus? Vill du berätta lite om ditt vittnesbörd? Hur det är att du bara bestämde dig för att följa honom? Ja. Alltså jag hade ju en uppväxt, en väldigt stökig uppväxt som tonåring då. Men jag var, kan man säga, var väldigt, jag älskade musik. Jag följde liksom allt som pågick i popvärlden som det hette då. Rock hade ju inte, det ordet hade inte kommit ännu då. Det var, men jag lyssnade ju på alla band, jag sydde mina kläder. Jag gjorde väldigt mycket sånt där kreativt, men... Sen jag var ju också i en brottningskamp med om Gud fanns och inte fanns och allt det där som så många är idag också. Mm. Och jag kom till en punkt tror jag när jag, det är en lång historia, väldigt lång historia, men min bror Henning blev frälst, han blev omvänd och han kom hem. Och berättade detta för mig. Och han och jag var väldigt nära varandra. Vi höll ju på partaja och grejade. Så jag blev väldigt aggressiv först. Jag blev väldigt arg för jag tyckte religiös. Ska du bli religiös? Liksom. Jag såg ju framför mig hela den bilden av tråkigt liv i kyrkan och allt som så många har det också. Men sen kom min syster Mia och sa att hon hade blivit frälst. Och sen mamma var väl kanske, hon var ju mera på den tiden... Svenska kyrkan och sådär och det finns ju brinnande människor där med men det var väl kanske inte på det sättet hon fick sin tro där utan hon mötte faktiskt ett par som hade söndagsskola från missionskyrkan i Sävedalen så och då mötte de och där blev hon frälst så att då var det ju hon, de tre då. Mm. Och så pappa och jag kvar. Så du var omsluten av människor som bara följde ja, Jesus? Alltså jag var ju det är ju ofta så när man brottas med de här frågorna, man säger kanske inte det till andra, men man brottas med dem. Och jag var ju alltså väldigt aggressiv och ställde frågor och på samma gång liksom sa nej men det där är fel och var väldigt sån här... Jag var väldigt jobbig, så enkelt var det. Va? Men så hade jag sällskap med min flickvän då som... jag träffade ju henne när jag var 17 år. Hon var 15, så att... hon kom bara mitt i denna vevan då när de hade blivit omvända. Kom hon och sa att nu jag vill göra slut. Alltså vi bråkade jämt, det var ständigt fight. Inte för att vi inte har bråkat efteråt sen heller, men okay. Så var det väl och... Och i det läget när hon gjorde det kände jag på något sätt att jag hade liksom, jag tappade lusten på något sätt med att fortsätta. Inte att jag försökte ta mitt liv, det var inte så, men jag tappade så mycket så att jag sa okej, om det är Gud då så får det bli Gud då, ungefär. Okay.
Och då kom min bror och frågade om jag ville komma till Björngårdsfyllan. Det var ett ställe i Göteborg, mitt i Slottsskogen. Och om jag ville hänga på där. För det var två killar från Jesusfolket. Och ja, jag gjorde det då. Och hängde med där. Och då gick ju de här killarna upp och pratade. Och jag hade aldrig sett kristna på det sättet med långt hår. Och liksom, det var för mig, det jag hade sett, det var ju människor ur frikyrkan som hade knut i nacken och så här. Det var så för mig, det bröt mitt tankesystem. Och jag, sen började de berätta, när de berättade hur de hade mött Jesus. De kom ju från San Francisco, för ut ur den här Flower Power rörelse som Jesus var Jesus Movement. Ja, så blev Jesus Movement. Och, och så sa de, jag kommer ihåg en mening de sa där, var Jesus loves you man, sa de. Och jag hade aldrig hört någon säga det på det sättet. Vad hände i dig när du hörde det? Jesus loves you. Ja, jag var ju redan i kapitulationsställning, kan man säga. Jag var ganska färdig. Och eftersom hon hade gjort slut med mig så tänkte jag, ja, men du kan inte göra så mycket åt det, va? Och det var ju mycket för att hennes mamma var ju väldigt pressad på väldigt mycket. Hon skulle bli modell och allt vad det var. Och så där, och så i vilket fall, så när jag satt där så sa jag, okej, om han finns, om det här är verkligt, så då kör jag. Är det inte det, då lägger jag inte ner mitt liv på det här. Det var så jag sa, och jag var ju 21 år då. Och jag spelade i band och jag liksom levt rock'n'roll life. Så att jag kom hem sen, och jag kom, och mamma stod innanför dörren i Partille där. Och var ju hon är ju bett god gud frälse Ulf liksom. Ja. Jag menar, hon var ju livrädd, jag skulle med knark och allting och sådär. Men jag hade testat knark faktiskt, jag testade det, men det bara bet inte på mig. Nej. Jag tror nästan hennes bönder var för låg. Ja, du vet detta. En mammas bön. Jag har träffat din mamma och jag har hört henne be. Hon har makt. Ja, det är absolut. Det är en bönekvinna. Ja. Så i alla fall när jag kom innanför dörren där, då sa jag det. För de sa till mig då på Björngårdsfyllan, nu är det två saker du måste göra. Det ena är att du tror på Jesus. Ja, jag ska ungefär göra så gott jag kan. Och så det andra sa att du ska berätta, va, att du har gjort det. Och jag kom hem där och så sa jag det till henne, att ja, mamma, jag har blivit frälst nu. Och då blev hon gråta och allting. Och pappa satt inne i stora rummet där och la patiens och hade en whisky och så där och rökte en cig. Det var hans värld. Så jag sa till pappa då att jag har blivit frälst, och han nickade bara. Det var väl ingen större entusiast som kom den vägen. Men jag märkte det. Jag rökte ju 40 cigaretter om dagen. Och jag hade försökt sluta, och det var något märkligt där. För när jag stod där framför öppna spisen, här var i november då. 1 november 1970. Så det är lång tid tillbaks. Wow. Så, innan jag var född. Ja, innan du var född. Så i alla fall så fick jag bara en tanke. Du behöver inte rätta mig. Jag skulle ta upp en cigg. Det var liksom ingen som sagt till mig. Eller så att du kan inte röka. Eller så, men det var bara att jag kände att jag behöver inte mer. Nej. Så jag slängde det. Och det var som bortblåst. Alltså, jag hade på morgonen, jag vaknade, och på kvällen ingenting. Det var helt borta. Det var bara en verklig märklig sak som hände där. Och jag började bli väldigt hungrig på att få veta vad detta var. För jag kände ju att det här är någonting som jag inte kan förklara rent fysiskt. Jag kan inte, jag måste få uppleva det. Men jag visste att han fanns. Jag bara visste att han fanns. Och då hade jag det, spelade jag ett rockband som heter Groove. Och jag fick tanken, du behöver byta liv nu, så du kan inte fortsätta. Jag kunde inte fortsätta, det gick inte, för jag hade inte klarat det. Så jag ringde efter 2 veckor. Det var en fruktansvärd bortningskamp för mig, det att inte spela rock'n'roll med. Det var verkligen tufft. Alltså, men jag ringde i alla fall efter 2 veckor. Och då sa jag det till han som ledde bandet, sa att jag har blivit frälst. Och han trodde ju att jag var hög. Han tänkte ju så. Alltså, jag menar, det är allvar, sa jag. Så ja, men du har konserter du måste göra. Ja, jag gör dem, sa.
Och då hade jag egentligen bara en konsert kvar. Och det var uppe i Trollhättan på någon skoldans eller vad det var. Så jag åkte dit upp då. Och då hade jag med mig en vän där, John Brandström, som har varit god vän till mig i många år. Då. Han lever ju inte längre nu. Va? Men, så vi kom dit upp och då kom jag in i logen. Och då känner jag ju nu, jag var ju verkligen det stora samtalsämnet där inne. Mm. Och då sa jag det att jag... Det är så här nu, jag bara så att jag har blivit frälst. Jag har blivit troende och frälst. Och jag spelar sista spelningen nu, sa jag. Och det är inget, har inget mer att göra alls, utan det bara känner att jag måste göra. Och då basisten bara kom tårar ner för ögonen på honom. Och trummisen sa, ja men vi respekterar detta, vi respekterar det, Ulf. Mm. Så det var ju lite så. Så det var ingen jobbig grej så, va? Men jag kände att jag... avslutade ett kapitel i mitt liv och började ett helt nytt. Jag hade ingen aning om vad jag skulle göra. Nej. Jag hade ingen tanke på att starta ett rockband eller något sånt där. Det var helt, det gör man bara inte. Så var det i kyrkan, va? Och så vidare. Och sen efter den 3 veckor var det, så ringer Else-Marie som du sa, från början, ringer mig och är nyfiken, för då har hon hört att jag blivit frälst. Va? Så hon blev ju väldigt... Så hon var den här flickvännen som... Ja, hon var den flickvännen, ja, precis. Men jag hade inte pratat med henne på 3 veckor, va? Nej. Så hon ringde mig och sa... Kunde vi träffa honom, någon löjlig anledning där med några handskar hon hade glömt eller vad det var. Så jag sa, visst kan vi det. Och då var jag så förvandlad i mitt liv. Alltså jag kan inte förklara det mer än att jag... Från att vara avundsjuk, kontrollerande och väldigt, sådär, väldigt jobbig liksom... Så var jag fri. Jag var fri. Så när jag träffade henne så såg hon en annan människa. Och det berättade hon sen. Jag såg en annan människa. Det var inte den här gamla Ulf längre, utan det var en ny människa. Och då frågade hon ju då efter, kan vi inte bli tillsammans igen, sa hon då. Och då sa jag det. Nej, men det går inte. För du är inte frälst och det är jag, va. Det kommer aldrig funka. Och det visste jag, det kommer aldrig funka. Det var bara så. Vi levde 2 vitt skilda liv. Det hade bara blivit en tragedi. Ja, tragik över det. Och då sa hon det. Okej, men hur blir jag frälst? Och då hade jag ju ingen... Jag visste ju inte vad... Jag visste bara, du behöver gå på ett möte. Och så behöver du lyfta upp handen där. Ungefär så var det. Så jag tog med henne på ett möte på... Jag vet inte ens säga. Men du hade bara varit frälst i 2-3 veckor. Ja, precis. Och jag tog med henne på ett möte. Och jag vill inte säga vilken kyrka det var ens. För det var ingen bra grej. Det var helt hysteriskt bara. Och hon sitter där. Jag vågar inte ens titta på henne. Och när vi kommer ut så säger jag, nu är jag frälst, säger hon. Okej. Ja, men det kan inte vara, säger jag. Du har inte lyft upp handen, du har inte gjort någonting här. Och det här var ju ingenting så. Det här var ju konstigt. Nej, men jag är frälst. Och så börjar vi diskutera där. Och vi bråkade där. Och så till slut sa jag om det. Ja, men Ulf, om man nu säger det så får du väl tro på det då. Och det var hon ju, så att vi... Vi började ett nytt liv där och så fick vi våra barn. Och hur många år har ni varit gifta nu? Jag har varit gifta i, om du räknar, jag tror nästa år är väl 60 år, tror jag. Nej, 50 år menar jag, förlåt, 50 år, jag skulle ju vara 10 år, men 50 år. Wow. Wow, så det verkar som Gud verkligen fick tag i dig väldigt tidigt. Alltså, även det här med rökning, det är bara den heliga ande, ingen behövde säga till dig. Ja, alltså du blev förvandlad. Ja, alltså det var ju en frukt av att jag hade blivit förvandlad. Så att jag hade ju ett behov. Jag ville ju veta, vem är den här Jesus? Vem är den här guden? Liksom? Och det var ju inte många, på den tiden i Sverige var det ju ingen konkurrens om Gud eller om Jesus på det sättet. Alltså, vilken gud ska jag välja här? Det var ju inte det. Nej. Utan det var ju väldigt självklart att det var den kristna guden Jesus då. Och det, och sen har jag ju vandrat med honom sen den dagen egentligen. Och har ju, min historia är ju den som den är. Va? Men jag har ju sett otroligt. Jag sa faktiskt det i början till honom. Att jag gör detta om jag får ett äventyr. Annars gör jag det inte. Nej. Och det har jag ju fått. Så att, det kan man inte påstå något annat. Okej. Så du sa det till honom. Jag bara gör detta om jag får ett äventyr. Jag vet ju inte ens om jag hade klarat av att inte göra det då. Men jag sa det som, på något sätt som ett villkor. För jag hade framför mig det. Att nu kommer jag sitta här i kyrkan då som vi började där. Och jag har väl alltid varit någon form av rebell av något slag. Va? Jag har alltid varit
jag läste en recension på min bok då, som jag skrev att jag har varit besvärlig, stod det. Och på ett sätt ser jag det lite som en bra sak faktiskt. Därför att jag kan inte köpa allt det här. Som vi har idag har vi en mycket svagare kyrka än vad som var då. Det var mycket mer det fanns en auktoritet och ett mandat som kyrkan hade som jag tycker vi har förlorat. Mm. Men det ska vi inte gå in på nu. Men det var vad jag fick uppleva. Det är väldigt korta ordalag ändå, min upplevelse. Mm. Så Gud fick tag i den här besvärlig kille och han verkar tycka om dig. Han verkar samarbeta med dig. Och jag läste om någonting på någon konsert som ni hade i Jerusalem. Det var en äldre kvinna som kom fram till er och sa något. Kommer du ihåg det? Vill du dela det? Ja, nej, det var så här. I början så hade vi ju, det var ju ganska mycket förföljelse. Det var det ju. I och med att det var musik som var stökig, det var väldigt högt, man hörde inte texten och det var ljus som blinkade och det var långt hår. Och det, på den tiden var ju det var ju en total kulturchock. Va? Ja. Det krockade ju med allt som fanns av kristen musik då. Mm. Och då var vi på ett ställe och spelade, jag tror det var en kyrka, vi var någonstans i Linköping eller vad det var, jag minns inte exakt stället. Men så stod vi ju där och då på den tiden fick vi ju mjuka upp folk med lite mjukare låtar i början. Alltså det var ju en resa varje gång man hade de här konserterna. Och så sa jag det plötsligt när vi har spelat några låtar som var mjuka, tänkte jag lagom nu att få köra någon låt som låter lite mer då. Och då sa jag nu ska vi spela som vi verkligen låter. Och då var det en tant som satt där i en bänk och hon blev väldigt arg. Vi har haft många arga tanter genom åren. Och hon sa så här, nej det här är ju inte Gud och allt sånt där. Skulle hon resa sig upp och gå och protestera då? Mm. Så hon sitter med sin handväska och ska gå. Och då får hon en syn i där. Där hon ser Jesus komma gåendes nedför gången där mitt i kyrkan. Och går in och sätter sig framför henne i bänken. Och så vänder han sig om och så säger han, det här är mina grabbar. Wow. Och då ramlar ju hon ihop med henne, då smälte så hon kom ju fram. Åh, förlåt, vet så här vad det var. Wow. Det var kul, men vi har haft några sådana där grejer faktiskt. Ja. Så att det... Ja, så fantastiskt. Mm. Ja, men vi ska höra mer. Nu ska vi faktiskt lyssna till en liten mjukare låt från dig. Mm. Jag vill ge dig en blomma, en klassisk Ulf Kristian-låt. Så då får vi lyssna. Underbart att höra Ulf sjunga och här har vi förmån att höra dig prata också. Ja. Eller du får gärna börja sjunga om du vill. Nej, det gör jag inte den här gången. Nej. Men den låten vill du bara nämna lite snabbt. Ja, den kom till, det var ju i den här perioden av skriverier och väldigt mycket kring detta. Och vi spelade faktiskt på skolor uppe i Stockholm. Och vi bodde på den tiden bodde vi på källargolv och sånt där. Va? Det var ju liksom, så vi bodde i Järfälla, i en pikyrka där. Kjell Sjöberg var pastor där, för de som vet det här, det är ju långt tillbaks. Va? Men jag kom ihåg på kvällen så satt jag med gitarren där och de andra gjorde annat och sådär. Och så började jag spela den här och den kom till alltså på 15 minuter bara. Wow, det bara kom? Ja, jag satt och skrev och jag fick orden och sen så rullade det på bara. Men det här har hänt många gånger när jag har skrivit sånger. Så att det är inte alltid det så var det. För det mesta får man ju kämpa med det. Men det har ju bara kommit pang ibland. Ja. För du vi har fått höra lite din vittnesbörd. Hur Gud bara fick tag i dig som 21-åring. Du gav upp din rockband. Ja. Men sen Gud ledde dig att starta en kristen rockband. Ja, alltså det var... Jerusalem. Ja, det var... Jag kunde inte låta bli musik. Det var ju så när jag blev omvänd där så började jag ta Elton John-sånger och Simon & Garfunkel-sånger och gjorde om texterna. Och så åkte jag ut på fritidsgårdar och sånt där. Det var väldigt mycket så på den tiden. Och i skolor inte minst. Va? Det var egentligen så som vi byggde upp en follow-up på Jerusalem. Mm. Även icke-kristna. Va? Men då så i den vevan så blev det väl mer eller mindre, vi intog mer mark kan man säga. Och jag vet att
Jag kan säga att det var ju kyrkor som sa att vi kommer aldrig någonsin ha Jerusalem. Men vad gör man när vi kommer till en stad och mer eller mindre hela deras ungdomsgäng är på konserten och de många där på. Ja. Så till slut fick de ge upp allihopa. Så de gav upp. Och jag menar, det är ju så, om man håller fast vid det man tror på. Mm. Och Gud är med, och det är han ju oftast. Du kan orka inte annars. Du orkar inte hålla ut. Så vinner du till slut. Så enkelt är det. Det är ju bibliskt som du bara skriker om det, va? Så för oss var det en väldigt, just den början på resan, sen växte det och sen blev det mer och mer och mer. Men jag startade inte ett rockband utifrån att nu ska vi starta ett rockband, utan det var att jag började spela den musik jag kunde. Mm. Så det var väldigt, väldigt naturligt. Men jag fanns inga kristna musiker som kunde spela rock'n'roll, de fanns ju inte. Så fick vi ta in folk, och så får man liksom stå där och om du får banka på trummorna, kan du sitta och peta på dem och så här. Och så ju mer vi höll på, va, nu finns det ju massvis med kristna musiker som kan spela rock'n'roll, men jag menar, på den tiden vi bröt ju mark, definitivt gjorde vi det. Och sen kom det massvis efter oss, va, i den här vevan då. Men det har alltid varit fokus på Jesus. Även om det har varit lite vingligt ibland, det har det varit under en viss period och människor, man är ganska oerfaren när man är ung. Men ändå på ett märkligt sätt så har man hållit det där. Ja. Och det är ju bara... Fantastiskt. Men på något sätt måste det ha tilltalat någonting i de här ungdomars hjärta. Att de ändå kom. Och jag tänker, ni är väldigt kända för de här vassa texter. Lite så här... Jag vet själv när jag lyssnar, det går förbi, det är inte sån här lalalala, det är kärnfylld, det är utmanande, men det tilltalar någonting i hjärtat. Vad fick du inspiration från många av de här låtarna, texterna? Ja, men jag tror att jag är gjord av Gud för ett speciellt uppdrag, så är det ju. Sen får andra göra vad de vill, det är upp till dem. Men jag vet ju det, jag är medveten om vad det är jag är. Jag går inte omkring och undrar vad jag är. Det har jag gjort under en period i mitt liv, men jag vet vad jag är. Om jag gör det han säger så kommer det att bli bra. Men min uppgift är ju en sorts Jeremia, en sorts Elia, en sorts Johannes Döparen och även Jesus. Så jag menar, jag säger inte att jag är det här nu, men jag säger bara att det den här anden som vi har oerhört behov av idag, menar jag. Vi har ju, vi väldigt, väldigt, väldigt gärna har det här mjuka, goa hela tiden. Och det har ju sin plats, men det är ju faktiskt inte det som bryter igenom. Mm. Det är faktiskt att du säger så att texterna från början var ju väldigt, och det är de fortfarande, jag håller på att skriva nu. Jag har haft en väldig resa med detta, vad jag ska skriva. Men en uppgörelse kan jag säga med ett religiöst väsende av att aldrig ifrågasätta, aldrig att ha en kontroll över människor och aldrig på något sätt ge människor, föra dem ut på, det står i den fara och sitter och håller människor. Ja, ni ska ha gudstjänst, får ni ha det här. Och jag menar, jag utmanar detta, för jag ser det som ett stort problem faktiskt i vårt land idag. Det har gått fel när det gäller detta. Så lite lejonet av Juda som ropar, Gud är både lejonet och lammet. Så mycket av det som du har fått fram i Jerusalem låter som ett ritande, ett utmanande. Men det har tilltalat många människors hjärta också. Jag tror att det är det som är äkta. Mm. Jag tror att vi behöver bli äkta mer. Vi har mycket religiösa grejer som vi håller på med och kallar Gud. Och jag är väldigt rak med det. Mm. Jag är väldigt trött på det. För det man känner när människor verkligen, när det verkligen är Gud i det, då känner du att det är Gud i det. Och allt det där andra som vi kallar Gud. Nej. Men det är det jag har tänkt många gånger. Jag är faktiskt inte någon som är så inne i rockmusik. Det är inte alltid att jag kan lyssna, men det är när hjärtat, på engelska det är när David säger djup, deep calls to deep. Alltså djup kallas till djup. Mm. Det är just det där äkthet när det kallar någonting inom oss och det är så äkta. Så att man känner verkligen Guds smörjelse och hjärtat bara öppnas djupt. Och det tycker jag oftast är någonting som präglas din musik, era musik, det här äkthet. Men det är inte alltid så lätt att vara äkta, eller hur? Nej, alltså det krävs lite sårbarhet. Jag anstränger mig inte för att vara äkta. Jag försöker inte gå en kurs i att vara äkta, va?
Utan, du kanske borde ge sådana kurser. Ja, jag vet inte, men jag är den jag är. Va? Och jag, ja. Jag tror att det vinner man på i längden. Och det finns de som tycker att de gillar inte det. Ja, men take it or leave it, jag bryr mig inte. Och ju mer åren har gått, ju mindre bryr jag mig faktiskt. Att jag upplever att jag kan säga andra saker nu. Jag kan säga saker nu. Därför att jag har fått uppleva hans kärlek i mitt liv så mäktigt som man fått göra. Då kan jag också säga ganska tuffa grejer. Därför att man är inte ute för att slå folk i huvudet. Man är ute för att få människor ut i frihet. Ja. Och det är ju som jag sa, Farao han behövde skicka en Mose då. Eller och hur många Mosar vi behöver, det vet inte jag. Men om skickar en Mose, och den Mose kan ju inte, han kan ju inte komma in där och prata snällt till Farao. Han gör han ju inte. Han kommer ju med ett budskap, men vänd om här. Vänd om, eller så fast så är det kört här för dig. Och han lyssnar inte, han lyssnar inte. Och till slut så smäller det, va, och så säger jag okej, dra, va. Men jag menar, vi sitter i ett sånt läge idag i Sverige, det menar jag. Och därför så är det som vi kanske minst har velat ha i Sverige, den profetiska, och jag gillar inte de orden så mycket, för det är sån inflation i det, men det som är profetiskt är ju det här faktiskt nu kör vi här, va. Varsågod. Och jag tror att detta måste komma före Jesus kommer. Och precis som vi har glömt detta. Vi har, historien säger det. Johannes döpare först, sen kommer Jesus. Och jag tror att vi breddar vägen för någonting. Och jag hoppas vid Gud att Gud har faktiskt förberett många mer. Och jag tror att han har gjort det. Men det kommer att kosta. Ja. Så är det. Ja, att följa Jesus, det är att ta upp vårt kors. Mm. Och det är inte alltid man pratar om korset inför tiden. Och nej. Förföljelsen och även lidandet som kan komma, men också den glädje, för jag tycker precis, också att det står i alla fall på engelska, for the joy set before him he endured, precis, the cross, precis. Så för glädje som fanns framför honom, då kunde han utstå korset. Exakt. Och jag tror att vi har tappat lite av det här evighetsperspektiv av vad som väntas oss, den här glädjen att följa Jesus. Ja, men det är så, jag tror att du har väldigt rätt där, för att det hela den här resan av att vi tänker förföljelse som något väldigt negativt. Men vad det egentligen gör, det formar oss till att bli mer lik honom. Och i detta finns en väldig glädje som ligger på insidan. Och den växer ju mer jag går in i detta. Så att Gud frågar ju oss, va? Är du villig att gå den här vägen? Det är ju det, han tvingar oss inte göra det. Men är vi villiga att gå den vägen, ja, då får du hänga med mig ut i öknen här. Men det kommer att vara tufft. Men du kommer också få väldigt mycket glädje i detta, och det du har framför dig är mycket, mycket större och häftigare än det du har varit med om. Och det tror jag vi väntar på faktiskt i Sverige. Jag tror inte att djävulen kommer att ha sista ordet i Sverige. Det tror jag inte. Nej. Nej. Amen. Nej. Och jag tänker när du pratar nu, jag blir påmind om Stefanus när han stenades, men han tittade upp i himlen och han såg himlen öppna sig. Och jag tror verkligen att ju mer att vi kanske går in i tuffa tider, ju mer Gud kommer öppna också det eviga. Och den glädje som finns framför oss. Men också att vi kan erfara honom mitt i svårigheter. Exakt, exakt. Ja. Hur har du erfarit Gud mitt i svåra stunder? Ja, jag har varit fly förbannad, om jag får säga det. Jag har sagt, du får lägga ner det här nu. Ska du hålla på det här? Vad ska jag göra det här för? Du har varit ärlig med honom också. Ja, det är klart. Jag menar, han klarar väl det. Så att jag känner väl att, ska jag säga det till Gud, att jag ska gå in i något sorts religiös fake liksom. Och jag är liksom lider för dig. Liksom. Det är ju inte den grejen, utan det här är ju verkligen allvar. Det är ju verkligen down to earth med ditt liv. Va? Och det är Gud säger det. Du måste gå denna vägen. Va? Det var ju vad Jesus fick göra. Han fick ju gå den här vägen som ett exempel. Vi kan inte gå vägen upp på korset som han gjorde på det sättet, men det finns ett kors för alla människor. Och där har vi tagit bort, så att vi är mycket idag. Förkunnelsen idag är väldigt mycket glamour och väldigt mycket allt är så bra för dig. Du kommer bli så fint för dig. Och det finns en sida av detta som är sann. Men om vi inte har med det här andra, så är det egentligen en ren lögn. Det är inte sant. Och därför menar jag att du måste ha det har varit väldigt aktuellt för mig, men du måste ha både kärlek och sanning ihop. Du kan inte separera detta. Och jag har glidit fram och tillbaka här lite grann.
Men jag upplever nog att jag kanske är nu i det jag ser att detta är ett paket. Yeah. Och det är moget för att du måste ha kärlek i ditt liv till människor och till Gud. Du måste älska Gud först, det är det jag säger. Mm. Men sen så får du också tro på att du har den kärleken. Mm. För djävulen kommer skjuta på ditt sinne. Och säga, du är inte kärleksfull. Synligt när du ska säga saker som är tuffa. Mm. För då kommer ju de här tankarna, nu ska jag gå om förlåtelse. Och jag har ju gått och bett om förlåtelse som grejer som egentligen inte alls jag ska be om förlåtelse för. Mm. Så att det här är en resa, men vi följer honom nu va, så är det den resan man måste lära sig att bli hård i pannan va. Du måste ha stenhård panna, men ett mjukt hjärta va. Mm. Ja, och vi var inne lite på det här med hjärtat i början av programmet. Mm. Jag tänker att nu är det snart kanske 50 år du har vandrat med Gud. Mm. Jag vet att du fyllde år. För inte så länge sedan. Mm. Hur har du bevarat ditt hjärta under alla dessa år? Ja, jag har ju tre punkter som jag följer hela tiden. Okay. One, two, three. Ja, nej, jag vet inte vad jag ska svara dig på det. Jag vet bara i de här stunderna. Vi har varit väldigt tuffa grejer. Mm. Och fortfarande är det faktiskt på... inte minst med min familj och så. Det har varit mycket skador som skedde under åren här bakåt. Men jag ångrar ändå. Jag kan ångra och inte ångra, om man säger så. Jag kan ångra effekten på vissa saker som skedde. Men jag kan också säga jag vet att jag är starkare idag än vad jag någonsin har varit. Alltså jag vill säga så här, det är ingen som sätter sig på mig idag. Mm. Så enkelt är det faktiskt. Och det är att han har gjort mig till detta. Så att han har format mig. Han har gjort detta. Mm. Men när han gör det så tror du inte att det är han som gör det. Nej. Så att det är väldigt svårt att svara fullt på den frågan. Nej. Men jag sitter här. Ja, nu. Du sitter här. Ja, jag brinner för min tro. Vad sa du? Du har inte gett upp. Nej, det har jag inte. Och jag har en generation bakom mig som kommer. Och jag har upplevt detta. Men vi kan ju ta det sen kanske när vi sitter då. Men jag upplever att det är generationerna är väldigt, väldigt viktiga i Guds rike. Vi lever väldigt ensamma, vi lever väldigt för oss själva. Förstår inte att Gud tänker generationer. Mm. Och det här är inget tråkigt, det här är ett väldigt, väldigt styrka i detta. Så när de tog Jericho till exempel var det två generationer som gick in. Ja. Det går inte med en ungdomsgeneration som går in och tar det. För man har inte den visheten, man har inte den tyngden. Man har inte den erfarenheten med sig på några år, det har man inte. Men man har entusiasmen, man har wow, let's do this. Liksom. Det finns någonting som sparkar dig i baken liksom, som du behöver när du blir äldre. Va? Ja. Och det är få som man ser har det här. Och jag tror att Gud kommer att binda för samman detta. Men det är vi inne på Elia. Mm. Ja, och det är väldigt snart kommer Filip komma in också, din son. Och sen kommer ni båda två sitta tillsammans. För jag tror att det är väldigt viktigt det du säger. Att även kopplat till det här Elias anda i sista tiden. Gud ska vända fädernas hjärta till barn. Precis. Och tvärtom. Och att vi kan inte göra detta utan varandra. Nej, och det är märkligt med detta. Det är ju det att egentligen Elia är ju en konfrontativ person. Mm. Han tog ju Jezebel och Ahab allt upp. Han konfronterade någonting som var tvunget att göras. För att det skulle kunna bli en fortsättning historiskt. Ja. Men det effekten av detta, den här väldigt råa, så blir det fädernas hjärta vändes till barn och barnens hjärta. Det stämmer ju inte i vår själiska värld. Nej. Men det är faktiskt så. Ja. Och det finns någonting, då försvinner det här avstånden mellan generationer och äldre människor, de får sitta och lyssna på och läsa sånger ungefär. Det har ju varit mycket debatt om detta. Jag tycker den är rent ut sagt löjlig. För vi behöver kunna vara generösa åt båda hållen i så fall. Ja. Om detta är så viktigt va. Ja. Men det är ju Guds andes närvaro som är det viktigaste. Va? Yes. Ja. Amen. Så roligt. Mm. Jag tänker när du pratar, jag bara tänker David. Det här äkthet, han sa precis som det var för Gud. Ja. Djup kallas till djup. Musiker också krigare. Precis. Men nu kommer vi väldigt snart få in din son Filip. Sen Precis. Kommer du tillbaks, Ulf. Och då får vi prata mycket mer om det här med generationer. Och Precis. Även det som ni är inne nu med Jerusalem. Ja. Så tack så mycket. Det gör vi. Yes. Mm. Och då ska vi få lyssna till en till låt av Ulf. En mäktig vind. Och det tror vi verkligen att Gud, vi kommer med en mäktig vind över Sverige. En mäktig vind.
en mäktig vind kommer från himlen, väcker upp vårt land igen. Vi har fått lyssna till Ulf Kristensson och nu med mig i studien har jag Filip Kristensson. Yeah. Varmt välkommen Filip. Det känns jätteroligt att ha dig samma, med. Verkligen. Nu har vi fått lyssna lite till din pappa, men nu vill vi lära känna dig, Filip. Ja. Berätta lite kort om dig själv först. Ja, vad finns det att berätta? Jo, nej, det finns mycket. Jag är 31 år. Okay. Är jag nu. Och man behöver inte säga hur gammal man är på TV. Nej, jag säger det. Aldrig jag det. Jag säger det nu. För att folk brukar tro att jag är lite yngre, så det kan vara bra. Mm. Nej, jag är gift med min fru Emily. Mm. Och så har jag två söner nu då. Wow. Som en grabb är 3 veckor nu. Så han kom precis här. Och så har vi en 1,5-åring, Salomo. Okej. Okay. Så om du börjar somna mitt i sändningen, ja, då vet så är det jag att du lite dålig så mycket. Och sådär. Nej, men det är jättemysigt. Det är hur fina som är. Ja, tack så mycket. Så det är kul. Det är ett nytt liv. Ja, verkligen. Och vi pratade just om det här med generationer och vänder sig. Så nu får du öva på att vara pappa, vända dig till dina söner. Det är ett jobb. Och det är inte... Det är verkligen någonting man får bara gå till Gud med hela tiden, känns som. Yeah. För det är ju han är den perfekta fadern. Yeah. Det går ju inte att vara perfekt själv. Så är det. Jag kommer ju aldrig vara en perfekt pappa till mina barn, men jag kan vara den jag är och göra det jag kan. Yeah. Och försöka visa en väg för dem. Ja, så är det. Ja, och det är nog det enda vi kan göra så som är det. Föräldrar. Så är det. Men Filip, jag är väldigt nyfiken att veta, hur har din vandring varit? Hur är det att du kom till tro? Ja, det var väl jag... Alltså jag har ju alltid trott på Gud så. Alltså det blir ju så, man har ju föräldrar som trott på Gud. Ni vet ju vem jag har som är min far. Vi vet vem du har växt upp med. Men jag trodde väl på Gud, men jag hade ju aldrig någon personlig relation. Jag vet att det är väldigt många som har det så, har haft det, så man växer upp lite och så lever man på något sätt på sina föräldrars tro eller någon annans tro liksom. Men det var väl inte förrän jag var 16 år som jag verkligen fick möta Gud på riktigt liksom. Innan dess så gick jag ju bara på... Jag gick till kyrkan, jag gick på tonårsmöten och sånt där. Men det var ju mest för att hänga med polare och typ flirta med tjejer och spela biljard. Ja, du fattar hela grejen. Det är så som väldigt många lever, tror jag. Men det man egentligen längtade innerst inne efter var ju en verklig relation med... Man visste ju att Gud älskade en och alla de här grejerna man får höra liksom. Men man fick aldrig uppleva det själv, utan... Det var mer någonting man fick höra bara. Men jag växte upp med väldigt... Egentligen, alltså, man försökte leva på något sätt utifrån den bilden man hade av livet. Men jag var alltid väldigt... Det som alltid har plågat mig väldigt mycket har varit eftersom jag har trott på Gud och sådär, så har jag plågat mig väldigt mycket... fördömelse. Jag har alltid känt att jag aldrig räcker till liksom. Man ska vara någon perfekt kristen, eller du förstår vad jag menar. Yeah. Utan det var egentligen för några år sedan egentligen som Gud verkligen visade mig hans kärlek liksom, den här faders kärlek. Han älskar mig så otroligt mycket. Jag är hans favorit liksom. Yeah. Det är så han ser på mig. Så precis som nu när jag ser på mina söner liksom, så det är en sån enorm kärlek man har som bara kommer från ingenstans. Och den har han gånger 1000 liksom, för mig och för var och en av oss. Ja. Men oavsett alla mina brister, allt jag gör fel, jag gör hur mycket fel som helst liksom, så vet jag ändå att han älskar mig. Ja. Och det finns ingen fördömelse för den som är i Kristus, som Jesus säger. Liksom. Att få in det i hjärtat och inse detta. Är nog första nyckeln, tror jag, i ens resa, ens vandring med Gud. Yeah. Att man inser att man är älskad. Yeah. För det står att du kommer inte kunna älska om inte du kan lära dig att älska dig själv först. Mm. Och det har vi nog väldigt svårt för, tror jag. Yeah. Jag tror att det är en av de saker som Guds barn lider mest av, just det här med fördömelse. Och vi vet att vi är älskade här uppe, eller hur? Vi vet att Gud och kärlek kan älska oss, men att få det ner i hjärtat och att acceptera det. Att hur det är möjligt han kan älska oss. Ja.
Fast han vet allt om oss. Men underbart, du har verkligen gått ja, den alltså resan. Jag antar du är fortfarande på den resan. Ja, men det är precis. Det är ju någonting man får påminna sig om. Eller påminna. Men han, när man går den här resan, med Gud, det är mycket saker man får gå i. Det är tufft liksom, som vi pratade om också innan här. Liksom, det är, man går igenom tuffa saker och man känner sig värdelös ibland. Liksom, och det känns hemskt och allt bara faller runt omkring en. Men så ser man ändå att Gud kommer där liksom, i rätt tid. Han kommer alltid i rätt tid, han kommer aldrig för sent. Men han kan komma väldigt sent ibland när det känns hopplöst. Men han kommer. Och det är det som är viktigt, för det är då man lär sig se att han är trofast. Liksom. När jag håller ut och när jag står fast och när jag tror på honom så är han trofast. Mm. Han kommer, han visar en väg. Det finns alltid en väg ut från alla situationer vi står i. Allt vi går igenom, finns alltid en väg ut. Ja. Och den enorma, alltså den resan med honom, det var ju det jag signade upp på egentligen när jag valde. För det var när jag var 16 år för att komma tillbaka till det då. Ja. Då var det egentligen faktiskt min bror som fick möta Jesus då först. Och han blev totalt förvandlad. Bara han hade ett väldigt tufft liv. Men då i alla fall så började han dra igång en fasta och bön. Mm. Och då var det 12 timmar med bön och fasta då. Och jag var 16 år. Men jag och min bror var väldigt tajta liksom. Så jag tänkte, men okej, jag hänger på då liksom. Och det är mycket när en 16-årig kille ger upp mat, eller hur? Jag har en 17-åring hemma, så jag vet hur mycket. Ja, precis. Och exakt. Att för det första att be i 12 timmar. Mm. Bön för mig var det tråkigaste jag någonsin kunde föreställa mig. För min bild av bön var liksom någon tant som sitter så här och fattar du, och sitter så i 12 timmar och utan inte mat äta. Tortyr bara liksom. Men sen så kom vi dit och vi började be, och jag brukar beskriva det som att Gud bara kommer som en bomb bara där på det här uppe på övervåningen där. Och vi började be, för jag lägger händerna på, för jag visste ju inte vad det här handlade om egentligen, jag hade inte gjort det innan, men så började vi lägga händerna på varandra som det står i Bibeln, och så började jag se bilder på den här personens liv som jag bad för. Och så sa jag de här bilderna jag såg då. Och så stämde det in precis i den här personens liv. Wow. Och då insåg jag, okej, Gud, om det här. Och det var någonting inuti mig som hände också i hela den här processen. Så jag bara, om det här är du. Det här är verkligheten i dig liksom. Då vill jag följa dig. Mm. Men jag har inte velat haft det andra. Nej. Det religiösa, det systemet. Utan det är Jesus jag vill ha. Jag vill ha det äkta liksom. Jag vill ha det som är på riktigt. Mm. För det är så mycket fejk. Alltså, man gick ju till kyrkan och så skulle man sätter man på sig en mask. Och så ska man försöka vara perfekt kristen liksom. Halleluja. Mm. Och så, men på insidan är det kaos liksom. Och det är inte det människor ser igenom det här direkt. Mm. Alltså människor där ute menar jag. De vill ha Jesus, men de vill inte ha något fake religiöst trams. Nej. Så är det. Ja, nu pratar jag massa. Du får... Nej, men du är här för att vi vill höra från dig. Så 16 år, du väljer att gå på den här tråkiga, där du inte får äta. Och du möter Gud på ett radikalt sätt. Och han också, låter som han börjar öppna också dina gåvor. Att du på en gång börjar be för folk, du ser sina. Precis. Men vad hände efter det? Jag antar allt var perfekt och allt var hur bra som du helst. Det fanns totalt inget förvandlad, inget problem. Nej, jag bara flög på små. Jag blev som en sån här liten tjock ängel som flög med vingar och så. Ja, bra. Men varför sitter du? Nej, det har varit fruktansvärda tider efter det också. Men samtidigt som jag sa innan, att Gud kommer alltid där med sin, både med sin famn men också med sin tillrättavisning, och säger att nu är det dags att du ställer dig upp, Filip. Och nu, för jag tror inte det, som jag sa innan, med att det börjar med Guds kärlek, att man inser att man är älskad. Men sen finns det alltid något annat att gå vidare på. Det är inte att vi bara stannar still. Det står att vi har en rustning vi ska sätta på oss. Ta en sköld, vi ska ta upp ett svärd, vi ska ta upp. Mm. Vi ska gå vidare i den, vi ska ta steg. Och det är... Den utmaningen har man känt ibland. Yeah. När Gud kommer, du ska göra det här nu, Filip. Och då, det är tufft ibland. Mm. Men när man ser frukten på det, så ser man också hur cool, alltså, cool Gud är. Och hur mycket han har för oss, som väntar på oss. Mm. Men jag tror många stannar där.
Ja. Att man stannar i Guds kärlek och sitter och ja, som ett litet lamm och blir klappad på. Men man inser inte att man är ett lejon också. Nej, som kan nej rita. Jag säger det vi var inne på lite innan. Ja. Att Jesus är både lejonet och lammet. Precis. Men jag tror att det är den här grunden först. Att man vet att man är älskad. Du som har en liten bebis nu. Mm. Det är som bygger in det här grundtrygghet. Och jag tror att det är en del av varför många inte kan klara av det lite tuffare sen. Att man har inte riktigt förstått. Nej, det är absolut. Det här, jag är trygg, jag är fullständigt älskad. Oavsett vad som händer. Men sen vet vi att det är en del av att vara ett barn. Att man blir tillrättavisad. Mm. Eller att föräldern vill att vi ska växa och lära oss. Men du har fått del av båda de här delarna av Gud då? Ja, det har han visat och det har gått lite fram och tillbaka. Ibland behöver man bara känna hans kärlek liksom och bli uppfylld av honom. Mm. Men ibland behöver man ta steg i vissa delar av sitt liv. Och, det är lite som att man ibland förväntar man sig bara att Gud ska göra allting. Ja. Men det finns också, man måste möta någonting ja. Vissa gånger. Ja, men jag... Ja, det är ja, precis. Nu får... Så underbart. Ja. Jag tänker vi ska nu få... Nu har vi hört dig prata, men jag vill gärna att vi lyssnar också till dig sjunga. då en låt, I Love Your Presence. Mm. För jag antar att när du sjunger det är inte bara ord för dig. Att du älskar verkligen Guds närvaro. Det gör jag, verkligen. Mm. Ja. Så att... Bra. Men då gör vi så att vi lyssnar till Filip sjunga I Love Your Presence. Yeah. Välkommen tillbaka i studion. Jag sitter här med Filip Kristiansson. Så fantastiskt att både höra och se någon som det var kanske nästan 10 år sedan eller 8 år sedan. Ja. 8 år sedan var det. Ja, men man ser en människa som är drabbad av Guds kärlek, Guds härlighet. Fantastiskt, du älskar hans närvaro. Mm. Men du ville be. Jag ville göra det bara snabbt. Att han, bara be snabbt för alla som sitter och kollar. Och för mig och oss här också. Ja. Så jag bara tackar dig Jesus just nu för denna närvaro Herre. Som, tack Gud. Som bara du kan komma med Herre. Jag bara ber att du kommer över oss just nu här. Och var och en som tittar på detta just nu här. Jag ber för en... Oh. Jag ber att du kommer med din varma kärlek här och din frihet över oss här. Jag ber för frihet över varenda en i detta land, Herre Gud. Herre. Jag ber att vi ska få se en förändring i detta landet, Herre Gud. Herre. Tackar dig Jesus för det, Herre. Välkomna dig just nu, Herre. Tackar dig Jesus. Det är dig vi vill ha, Herre. Yes. Yeah. Jag bara kände att jag ville göra det snabbt. Ja, fantastiskt. Man känner hans närvaro. Ja, här. Det är ju det. Jag kan inte göra någonting utan hans närvaro. Nej. Så är det. När jag spelade, alltså jag gillade inte ens musik. Det är en sån grej som var intressant också. Så du gillade inte ens musik? Nej, jag var inte alls. Det var mer som att det var långt bort från mig. Och sen när jag faktiskt fick möta Jesus där. Det var då jag faktiskt började spela lite gitarr och sådär. Och sen så jag har aldrig spelat på något sätt i mig själv. Nej. Utan jag har alltid spelat för att få hans närvaro. Om du förstår. Och det har gjort att jag blir väldigt extremt beroende av att han kommer när jag spelar. För annars så blir det inte bra. Nu börjar man kanske bli lite bättre. Okay. Rent musikaliskt så sett. Men han... Och det har gjort att jag blir... Man blir väldigt beroende av hans närvaro. Och det är det enda som... Alltså att spela musik utan helige ande för mig är... Det är tomt. Det saknar en ingrediens, om du förstår vad jag menar. Ja, jag förstår. Som bara han kan komma med. Mm. Och det är något speciellt med det. För det, jag tror att det är lite det som... Jag har försökt efterskapa lite det djävulen gör med droger och alla de här sakerna som har kommit mycket musik utifrån. Yeah. Men jag tror att det finns en ännu högre nivå i hans närvaro. Yeah. Som jag tror inte vi har sett det än helt fullt ut. Jag tror vi har sett glimsar av det liksom, men jag tror att det finns en helt annan nivå. Yeah. Som David när han spelade på sin harpa och demoner bara flög ut, onda andar flög iväg och det längtar jag efter. Jag längtar efter att spela och det bara
vad som helst liksom, men bara spela och så bara det bara flyger ut, de här jävlarna bara flyger iväg för de blir livrädda direkt liksom. Ja. Så jag tror att det finns en helt annan nivå där. Ja. Och det är väl det man är på jakt efter lite. Ja. Just nu. Ja. Ja. Så du var inte musiker, nej, inte ens intresserad, men du ville ha Guds närvaro. Och på något sätt genom musiken, det är som det drar till Guds närvaro. Ja. Och då var du väldigt beroende i din svaghet. Då blir jag stark, för jag tänker oftast att det finns en smörjelse när vi lyssnar till det. Det är det här, det finns inget som är mer underbart än Guds närvaro. Nej. Det är nästan så att man blir beroende. Som David säger, bättre en dag i dina gårdar än tusen någon annanstans. Yeah. Alltså, har man inte upplevt Guds närvaro, då vet man inte hur det är. Men det är som att man vill ha mer och mer. Precis. Och det är ju det man är, alltså, det var inte att jag kanske tänkte, nu ska jag spela musik, för att det var mer att jag började spela musik och sen så utifrån det, så vi körde ju, när vi började med våran, vi har ju en grupp som heter The House, där vi har hållit på i 16 år nu. Ja. Wow. Och det som Gud har lagt på vår hjärtan hela tiden har väl egentligen varit att be för Sverige och fasta och be då för Sverige. Det var egentligen, det var där min resa började också, i fasta och bön. Men och ute, där satt vi bara med någon akustisk gitarr och så kunde vi sitta i flera timmar på en låt och bara sitta och spela, och så sjöng man utifrån det och olika grejer och sådär. Och att lära sig utifrån det har nu gjort det lite speciellt på ett sätt, för man måste gå till honom på något sätt i det och se vad han vill. Ja. Musiken just nu. Och det blir en kraft i det. Tror jag. Speciell kraft. Jag bara tänker nu, du sa att du har fått två söner. Mm. En som är bara 3 veckor gammal. Och jag tänker att sånt här sak är så viktigt. Hur kan vi lära nästa generation och även vår generation? Hur kan vi lära människor att komma in i närvaron? Guds närvaro. Hur kan vi lära oss att lära känna det? Jag tänker om du skulle försöka förklara för dina barn, kanske när han är lite äldre än 3 veckor, men att förmedla det här med Guds närvaro. Hur tror du man kan göra? Ja, alltså jag tror det mesta handlar om att practice what you preach. Liksom. Mm. Det jag vill vara för mina grabbar, liksom, det är att jag vill kunna visa mig. Jag vill kunna vara en trygghet för dem. Men samtidigt vill jag kunna visa mina svag. Jag vill inte vara någon perfekt, liksom, fattar du vad jag menar? Utan jag vill att de ska se vem jag är. Och mina brister och det jag går igenom. Liksom. Och inte att man bara hela tiden försöker underminera sig själv. Liksom, men att man är ärlig helt enkelt. Man är äkta. Jag tror att mycket idag har varit, men lite det jag beskrev innan. Vi har byggt ett system på något sätt där man ska, man går till kyrkan och då är allt halleluja, underbart och perfekt. Och så sätter man på sig en mask och sen så kommer man hem och så är man ett svin kanske mot sin fru eller mot sina barn. Eller gäller mamman också. Liksom. Men istället för att våga vara genomskinlig, och det är väldigt läskigt att vara det. Visa sina svar. Det är jättetufft är det. Ja. Nu har jag ju haft förmånen att ha en miljö som den här församlingen eller gruppen vi har. Där man faktiskt har kunnat visa sina svagheter. Och vi har ju varit ganska öppna liksom, med det man går igenom och tuffa grejer. Liksom, så att man lyfter varandra. Och det har väl också varit en resa. Man har inte alltid varit bra på det heller. Men jag tror att det handlar, vi har skapat en miljö där man inte får vara genomskinlig. Nej. För att alla ska vara perfekta liksom. Och det vet jag, har pratat med många som inte tror på Gud liksom. När de har får panik när de kommer till kyrkan liksom. Ja. För att alla är så glada, man känner att det är ytligt liksom på något sätt. Och jag säger inte att det är så över alla människor och överallt. Men jag tror att vi har skapat en atmosfär där man inte riktigt accepterad om man inte är som alla andra på något sätt. Nej, jag tror att det ligger väldigt mycket i det här kopplat till
brist på förståelse av att man är älskad och så kan man leva i fördömelse. Ja. Och det att vi pratar om Guds, ursäkta mig, Guds närvaro handlar om connection, eller hur? Och det finns en kvinna som har skrivit en bok, Brené Brown, om just sårbarhet. Hon gjorde forskning i över 10 år. Och man kan inte ha sann sårbarhet utan, eller connection utan sårbarhet. Yeah. Men det som hindrar sårbarhet är ofta skam. Jag tror egentligen skam är ett annat ord för det här fördömelse. Vi lever mycket. Men det verkar som ju mer att vi kan leva äkta, våga ta fram det som är inte alltid så vackert. Då på något sätt det blir den här connection både med varandra men också med Gud. Då får Guds närvaro verka attraheras av äkthet. Och när vi drar oss närmare honom, också renhet. Att vi betyder inte att vi är perfekta men att vi har öppna hjärta. Och det är lite det som du tänker för dina barn. Du vill leva äkta inför dem. Precis. Våga liksom... Alltså det blir så... Alltså det blir så fejkat på något sätt. Mycket saker upplever jag. Man försöker upphypa någonting. Liksom. Gud är väldigt naturlig. Han är mer naturlig än dig och mig. Liksom. Yeah. Och det är det han vill att vi ska vara med honom. För att få hans närvaro... Ibland kan jag börja be och så här om man ska kämpa och man ska läsa Bibeln och allt möjligt. Men ofta när det inte det funkar, när det blir bara så här, så känner man vad jobbigt liksom. Så bara sätter jag mig bara nej. Okej, Gud. Så här känner jag just nu i mitt hjärta liksom. Nu det har varit tufft idag liksom. Jag vill bara komma nära dig. Jag vill vara närmare dig. Jag vill känna din närvaro just nu och man bara är ärlig med honom. Ja. Då känner man hur han kommer. Jag kände det nu när jag gjorde det själv. Men och då, det är det han vill ha. Han vill ha vårt hjärta. Han vill ha ditt och mitt hjärta. Han vill inte ha något annat. Han vill inte ha massa bra bön. Han vill inte att vi läser Bibeln i 1 miljon timmar. Liksom, utan han vill ha våra hjärtan. Sen kommer, alltså Bibeln för mig, hur grymt. Jag älskar Bibeln. Det är också en sån sak som, men det är också, när det blir en börda och en prestation att man ska på något sätt läsa den här. Då blir det inte bra. Men när jag vill, i mitt hjärta vill... Det är att man lär känna honom. Jag vill lära känna min fader. När jag läser Bibeln. Då kommer de här hemligheterna upp i de här orden. Det blir levande. Det blir levande. Det är då liksom när man får de här orden som man står på. Liksom. Ja. Ett ord som jag stått på väldigt, några år nu är... Ödmjukad under Guds mäktiga hand. Ska han upphöja dig. I sin tid. Nej, hans tid. Inte i min tid. Han, precis som Josef och David. Det tog tid. Men på en dag så blev Josef satt över hela Egypten. Det är sådana grejer som är så bara mäktigt. Det är Gud. Det är Gud för mig. Han har koll på allting. Han förbereder oss. Han gör ett verk när inte vi ser det. Fantastiskt. Det är festligt att du sa det där med tid. För att nu ska vi lyssna till en låt som du och din pappa har skrivit. Det är vår tid nu. Och det är någonting som ni har skrivit ihop och sjunger ihop. Och sen efter det, då tar vi in honom igen. Och då sitter vi här och samtalar. Så tack så jättemycket Filip att vi får lärt känna lite mer av dig. Så nu får vi lyssna till den här låten, Vår tid nu. Stark låt och jag får förmån att sitta här i studion med Filip och Ulf som har sjungit den. Och innan jag släpper fram dem så de får tala, jag vill bara säga att glöm inte sista timmen, då kommer Ruben be för er. Så att har du ett bönämne, glöm inte gå in på Facebook och skriv det, för vi kommer inte glömma bort att be för dig. Men välkommen tillbaks Ulf, får vi säga, för Filip, du har suttit här. Så kul att ha er sittande tillsammans bredvid varandra. Ja, farsan. Ja. Absolut, det är en förmån faktiskt. Ja, och den låt som vi har precis lyssnat till, Vår tid nu, jag har lyssnat till den flera gånger de sista dagarna. Och jag bara tänkte, Gud, du får hjälpa mig inte gråta live på tv. För den högg tag så otroligt mycket i mitt hjärta. Berätta gärna historien bakom det.
Ja, det var ju turnén vi gjorde med Jerusalem. Mm. Det var ju första turnén när Filip var med. Vi har ju spelat tillsammans förut, men det var då det, kan man säga, vi gjorde den turnén 2000 eller vad heter det, 2014 va? Eller var det 15? Ja, det började då tror jag. 2004. Ja. Och då var det du som kom med att vi skulle kalla turnén för Father to Son. Och det blev Father to Son, och så skrev vi en sång till det. Mm. Och det blev denna Det är vår tid nu då. Ja. Så enkelt var det egentligen. Så ja. Den kommer på Jerusalems platta nu som kommer i år. Mm. Den handlar inte bara om våran relation. Nej, nej. Utan det handlar ju väldigt brett liksom hela... Alltså det är ju det vi vänder fädernas hjärtan till barnen. Ja. Barnens Precis. Hjärta till fäderna. Ja. Det är ju det grundades på hela den turnén också egentligen. Att hela den här relationen mellan de här generationerna som är så sårad liksom. Ja. Det var väl lite det vi var inne på också förut där. Med att det beror nog mycket på alla de här sakerna som har byggts upp liksom. Runt om och som har skadat de här relationerna liksom, och skadat en hel generation egentligen. Ja. Som har tappat sin tro och som har vänt sig bort från Gud. Faktiskt. Det märkliga med det står ju det i Malaki, det sista som är där. Mm. Att vända fädernas hjärta till barnen, barnens hjärta till fäderna. För att jag ska inte slå landet mitt till spinnljudet. Alltså det är kopplat med att detta måste ske. Ja. För att landet inte ska gå under. Va? Precis. Och jag tror att det ligger i Guds klocka, hans timing på de här sakerna kommer. Ja. Så att det går inte att gå före och försöka göra någonting som man tycker då, utan man måste följa detta. Så jag tror att vi kommer att se det här väldigt mycket framöver. Ja, för jag tänker, för de som inte hörde låten, då är det som en far som sjunger ut, jag hörde inte dig, jag såg inte dig. Och sonen som sjunger tillbaka till fadern, allt jag ville ha var din kärlek, din bekräftelse, att du såg mig. Mm. Och jag tror att egentligen, som ni säger, det speglar den här rop inom mänskligheten. Att vad är min far? Yeah. När lärjungar frågade, Jesus lär oss att be, han sa, vår far i himlen. Jag tror att det finns en rop i oss och att möta honom. Men det finns så mycket sår, som ni säger, mellan generationer och även mellan oss och Gud många gånger. För vi har inte fått en rätt bild. Nej. Men vill ni dela lite era resan i detta? Jag vet att du har verkligen vänt dig till en yngre generation, Ulf. Ja, då kommer vi på halsk, får man väl säga, då, som du var inne på då. Mm. Men också som familj har vi ju gått igenom och går igenom. Mm. För att det har tagit tid. Och jag behöver inte gå in på det nu, men det har ju varit en resa utan dess like. Ja. Men det var väl att Rebecca och Alexander främst kom tillbaka till Gud. Det var mycket tuffa grejer som hände där med dem. Och då var de ju tonåringar och så vidare. Och när de kom tillbaka till Gud och de började brinna verkligen, då visste jag att vi kan inte gå in i det här systemet igen. Jag vet att människor tycker inte om det jag säger det, men det är bättre att se. Om man ska kunna göra någonting åt något, så måste man först inse att det här funkar inte. Det måste vi göra där. Om man tittar i Bibeln, det är ju manualen, där har vi den. Är vi där? Så att det blev det att jag såg att de kommer att knäckas om vi gör det. Och det började väl lite grann i början, men sen så upplevde jag fick det här, det var ett konstigt ord faktiskt, det var, nu har jag försökt att passa in i allt som finns i mitt långa liv här, så jag försökte passa in, och jag verkligen ansträngde mig, jag gjorde av mig själv, jag tog på mig kostym, jag klippte mig, jag gjorde allting. Tog du på dig kostym? Ja, det hade vi velat se. Jag gjorde det, jag gjorde alltid det här. Jag gjorde det ärligt inför Gud. Mm. Och så här, men jag missförstod liksom att det han behöver inte det från mig. Han behöver att jag är den jag är. Va? Men i det här så när jag kom till Rebecca och Alexander då, så kommer tillbaka, så vi började, så Alexander började egentligen, för då hade vi kommit hem från Amerika, vi hade bott där i 3 år. Och då var jag ganska, jag tyckte det var väldigt tufft att komma hem till Sverige, för jag upplevde det andliga klimatet var väldigt tufft i Sverige. Men Knutby och allting var som bara höll på då. Men
jag kände att han ska få göra det. Eller ska jag, inte för att jag skulle kunna hindra honom. Men, så han gjorde det ett år när ni, det var ju då du berättade detta, du mötte Gud. Men ett års tid, så en gång i månaden, 12 timmar i 12 månader. Och sen så började jag, kom jag med då, mera i det. Jag började bli lite delaktig redan innan då. Och då var det yngre människor som kom. Det var faderlösa, helt enkelt. Och jag fick ett profetiskt budskap ett år eller två år innan av en kvinna som heter Jill Osteen. Och hon profeterade över mig och sa att you will be like a father for a lost generation. A fatherless generation, you will be for long-haired, wild, crazy people. Liksom. Och jag hade ingen tanke på det. Jag har inte ens drömt om något sånt. Jag ville ju inte ens det. Nej. Och jag ville ju spela med Jerusalem och fortsätta där. Men, så det blev det. Och vi började samlas i vårt hem och prisa Gud. Vi började inte med musiken heller. Men vi hade akustiska gitarrer som vi började. Och Filip hade börjat. Vi ville inte ens sjunga. Nej. Vi ville bara spela gitarr. Nej. Hur var det för dig mitt i det här, Filip? Ja. Att ha också en förälder som vände sig till dig på det sättet? Ja, alltså det var väl inte kanske att det blev direkt så, bara som en påtaglig grej. Nej, jag tänker grej. Att ibland kan det allting låta så. Ja, men det låter som att det är bara, så nu blir det så och så blir allt bra. Nu är han ju minst yngst. Det finns lite Benjamin och Josef i detta också. Så är det. Absolut. Men om jag ska vara helt ärlig, så har det ju varit en resa. Ja. Men en väldigt cool, alltså jag har ju sett din förändring mitt i det här också. Och man ser ju även Gud han gör så mycket mer än vad vi ser liksom, i alla områden egentligen. Ja. Han är ju the master liksom. Mm. Han färdigställer ju massa olika grejer samtidigt liksom, som inte vi ens kan fatta överhuvudtaget. Nej. För hans vägar är så mycket högre än våra vägar, som det står. Mm. Så att under den resan, så det har ju varit de här åren, fortfarande liksom, så gör Gud saker som man drar upp. Det har varit mycket sår och grejer och mycket saker som har skett bakåt i tiden som man ser har påverkat väldigt mycket. Och i vår familj då, bland annat, och i alla som... Mycket som du sa innan där är den här fadersbilden, mycket som behöver återupprättas. Liksom. Många av de människorna som har kommit till House också, så är det mycket man har en väldigt dålig bild av vad en far är. Liksom. Yeah. Och det gör att att det speglas över på Gud. Yeah. Medan han är en perfekt far. Liksom. Yeah. Så, och det är väl lite att återupprätta den bilden av fadern. Liksom. Mm. Så vacker. Men att också inte lägga den pressen på min... Jag brukar säga det som jag sa innan. Jag kan aldrig vara en perfekt far. Nej. Och du kan inte vara en perfekt far. Utan min trygghet får jag hos Gud. Ja. Och sen gör han resten liksom i det. Ja. Och jag vet att fastan har varit en stor del av er resa. Just nu befinner vi oss i fastetid. Och det har utlöst en global fasta, Lou Engel, och även i Sverige är det fler som är inne i 40 dagars fasta. Ja. Men vill ni tala om lite den här resan med fastan? Ja, alltså fastan, vi började ju fasta i Jerusalem på 76-77. Mm. Jag hade ju ingen kunskap så, men jag såg i Bibeln talas om Jesus fastade och så här. Och så tänkte jag, men då gör jag det också. Så vi började och då... Jag är ju lite sån, så jag säger okej, men nu fastar vi. Okej, du kör så, typ 40 dagar. Hela bandet, nej, det var 40 dagar gjorde vi inte då, men en vecka gjorde vi. Ja. Så vi var första, jag tror vi hade tillsammans, var på Öland en vecka. Mm. Och då fastade vi, roddade alla vad som var med fastade. Det var liksom inte att jag behövde inte fasta, utan det var man ville liksom. Man ville göra det tillsammans. Vi bad mycket och fastade, och egentligen tror jag är mycket av detta i hemligheten till att Jerusalem blev som det blev. Mm. Även om folk inte, man vill inte gärna höra det, för det är lite för jobbigt va. Men fastan är menar jag, den är, Jesus talar ju ett ställe i Bibeln, här i evangeliet, talar om att ge, be
och fasta. Det är tre saker. Vi gillar ju ge och be, men den andra delen. Och jag tror att vi förstår inte riktigt vad det är, för att det är... Jag ser det som en motor som man drar igång i mitt liv. Det går fortare på något sätt. Mm. Jag inte kan säga det, men jag har sett det så många gånger, i synnerhet i den gruppen av människor vi har här, när vi gör det. Mm. Och då fastar vi ju allihop. Mm. Och då ses vi, när vi fastar så ses vi varje kväll. Mm. Så då ställer vi in oss på det, att nu fastar vi kanske 2 veckor eller vad det nu är. Och då ses vi varje kväll. Mm. Och det påskyndar någonting i våra liv. Men det gör också att saker kommer upp. Så precis. Det blir både det och som påskyndar. Så att jag tror att om du tittar i Bibeln, så var det så. Alltså Jesus umgicks ju. Han hade ju inte ett eget privat rum där han gick in och satt så. Även om han visste ibland ville vara i fred. Men han levde ju med de här människorna. Ja. För att han såg att om jag inte gör det, så kommer de inte se mitt liv. De måste se mitt liv. Därför att de ska kunna leva det sen vidare. Och jag tror att fastan har hjälpt oss väldigt, väldigt mycket. Och det tar vi till när vi upplever heliga. Jag kan inte påstå att vi fastar varenda dag nu i året och så. Va? Men vi brukar starta året med en 2 eller 3 veckors fasta. Det brukar vi göra. Och sen har vi fasta perioder under vissa perioder. Där. Och sen 40 dagar har vi aldrig gjort tillsammans. Utan vi ser det som någonting man gör privat. Va? Alltså det gör för min framtid handlar om. Ja. Och det var lite vad Jesus gjorde. Det var hans uppgift. Han gick in och fastade 40 dagar för det. Mm. Så vi har inte gjort det i House 40 dagar. Men de som är här har gjort det. Mm. Tror jag men hur var det för dig då, Filip, att kom in i det här? Och även din generation, att ge upp någonting. För det vi lever i en tid där det väldigt mycket handlar om att ge till sig själv. Att bara njuta. Hur har din resa varit just med det här med fasta? Ja, så det är ju lite så när man får smaka på någonting som är väldigt gott liksom, så vill man ju ha mer. Mm. Så är det ju. Det är ju en väldigt hunger egentligen som driver en. Yeah. På Gud och på det han har för en liksom. Mm. Så det är egentligen det som, det blir ju inte så konstigt då med, alltså då blir det med att man bara hänger på, man kör på liksom. Och sen så under tiden så märker man ju att det kommer till en viss punkt där Gud tar upp saker i ens liv liksom, som han visar en. Och han vet ju när det är tid för saker. Liksom. Yeah. En timing på det som bara han vet. Liksom. Och då tar han upp det i rätt tid och så helar han det. Liksom, och så får man gå vidare. Det är ju väldigt, väldigt viktigt det här av att man är ödmjuk. Va? För att om man inte är ödmjuk då... Då hjälper det faktiskt inte om man gör det där. Då blir fastan också många gånger på en resa du får göra för att bli ödmjuk. Ja. Men om man, så jag tror att allt som har med Gud att göra, det kräver ödmjukhet helt enkelt. Och Fader till Son, hela det, alltså pappa, det finns en ödmjukhet som måste finnas i fäder för att de ska vinna sina barns hjärtan. Ja. Och sen måste barnen ha en ödmjukhet för att kunna koppla med sin pappa och mamma. Så att jag tror att... Jag tänkte på när vi började fasta så sa jag det, jag kommer ihåg i början när vi började så sa det, det är nästan ingen som fastade och det var liksom, vadå, liksom, fasta varför då, varför ska jag utan för mat, det kan jag inte jag, det kanske inte jag var utan mat liksom. Och så sa jag så här, om ni väntar några år nu så kommer ni se att det här kommer att bli populärt. Och på ett sätt har det blivit det. Då finns det ju en sida av det kanske att vi gör det mera för att det är vad man gör. Men förståelsen av den när man börjar fasta, den kommer när man gör det. Och man gör det med ett ödmjukt hjärta. Då börjar Gud undervisa i innersta av oss. Va? Ja. Så jag ser det som en nödvändighet faktiskt för att vi ska få se en förändring. Och jag vet att det är människor som fastar mycket mer nu än vad vi gjorde förr. Va? Mm. Så. Och var det alltid superduper lätt? Eller har ni också fått lida ibland eller haft svårigheter i detta? Jag tänker för de som lyssnar och kanske tänker, oj, Ulf Kristiansson, han fastar film. Men det går inte för mig, jag kan aldrig klara det. Det. Så är det ju inte. Men jag tänker vi kan få såna idéer. Absolut. Jag vet ju själv hur min bild har varit av vissa så här predikanter och så här, eller så här kända personer. Så ser man dem som något...
perfekt helgon. Liksom. Allt är bara jättebra. De har aldrig några downs och de har inga issues i sitt liv. Liksom. Men det är lite det man vill. Det var det vi pratade om också här innan. Att vi ville att det ska. Vi är inte några. Det är bara att vi har hittat någonting som man har gått på. Liksom. Och det är tufft. Som jag sa innan, det är riktigt tufft ibland. Man känner att nu är det kört. Liksom. Mm. Nu funkar det inte mer. Mm. Men så kommer Gud i sista sekunden. Liksom. Och de här fasterna, ibland har det varit ett helvete. Alltså, rent ut sagt många gånger. Flera veckor. Om man känner som 3 veckors fasta till exempel. Kan de första veckorna kan vara hemska. Liksom. Mm. Men sen så kommer man igenom på något sätt den här flaskhalsen i slutet. Och så kommer en enorm frihet och en enorm härlighet liksom som, och det som pappa sa där innan, det är som att man börjar springa i 100%, sin vanliga takt är kanske 10%, men när man börjar fasta så är det 100% man kör i några veckor, och då händer det hur mycket som helst i ens liv. För det är det gör, fastan är ju inte att man förändrar Gud och hans hjärta, utan det, man förändrar sitt egna hjärta, man blir mjuk och man dödar det som, och allt det här egna grejerna man har som står i vägen för det Gud vill göra. Liksom. Jag tror det finns väldigt mycket föreställningar om det här, och man tror att man, människor som inte har gjort det. Jag kommer ihåg när vi började här, så vi hade ju folk som började aldrig i sitt liv fastat, och det var inget ens snack om det. Det är liksom, alltså jag tror att det finns en liten tröskel man tar sig över, och den brukar vara 3 dagar, kanske 4 dagar. Sen så går det ganska, alltså jag upplever inte det som någon väldigt ska vi fasta nu. Så upplever inte jag det, och jag tror de flesta av oss gör inte så, utan jag tror att vi, jag kan känna så ibland. Jag vet bra att du sa det, Filip, för jag tänker för de andra som är inte, men då får du prata om det sen. oj. Nej, men man känner ju så ibland. Jag tror att det kan vara väldigt blandat. Jag gör inte det. Nej, men du är inte riktigt så kanske. Du är med, du är på, du är liksom, du bestämmer dig. Men det är nog kanske med din ålder. Ja, det tror jag, men jag är det tror jag, men jag ställer mig, alltså, ja, vad ska jag säga? Jag ställer in mig på en sak, och då är det inget snack mer. Nej. Så är det för mig, och då vad ska jag gå där och grubbla över detta, och magen skriker några dagar då, så nej, men det, sen blir det väl bra. Vi får väl men det är det man lär sig på något sätt också. Men också man ser, till slut så börjar man ju se mer och mer frukten. Sån är man ju som människa. Ja. Ju mer man gör en sak så ser man ju vad som händer av det. Och det har aldrig varit att en fasta har varit kanske någon enstaka gång kanske. Men 99% av de fasterna man har gjort har förändrat den och gjort att man har kommit närmare honom. Ja. Och då är det värt det. Ja. Så är det. Vi återvänder ändå till detta att Jesus säger, när ni ber, gå då in i din kammare och be. Mm. Så ska Gud belöna dig i det fördolda. När du ger så ska du gå. Gör du det liksom utan att någon händer vet om vad du gör, och Gud ska belöna dig i det fördolda. När du fastar, träda inte då omkring, jag fastar. Utan du går med det här, då ska Gud belöna dig i det fördolda. Yes. Och jag menar, det han säger, det menar jag han. Och då finns det en belöning. Och jag tror att vi började inte detta första hand för oss. Vi började för hans rike. Yes. Och det var vad han sa. Om du gör det som är på mitt hjärta, då ska jag ge dig och belöna dig med det som är på ditt hjärta. Och det har han gjort alltså. Ja. Jag kan säga att jag har massvis med utespör hur Gud har tagit hand om oss i det här. Och jag kan bara rekommendera människor att göra det. Inte som en prestation och allt det där. Men vi snackar så väldigt mycket om så fort vi ska göra någonting. Men det får inte bli prestation. Men det kanske blir det ibland också. Ja. Låt det då bli det. För det är inte farligt. Men det, för jag är ändå hungrig på honom, va? Men det är hans rike som måste komma, va? Ja. Och det gör vi också med det här. Så att sök mitt rike först, min rättfärdighet, så ska jag ge dig. Och det har jag följt mig under alla dessa år i Jerusalem. Ja, det har varit mitt favorord alltså, som har stått på. Och det passar in nu. Vi ska lyssna till en låt från Jerusalem, City on Fire.
Mm. Alltså det är det ni pratar om. Ni fastar inte bara för den sakens skull. Det handlar om genombrott. Och särskilt för landet. Det har varit kallelsen mycket över. Mm. Som jag har förstått. Över House. Både att Gud vill jobba i det inre. Men också han vill förvandla landet. Mm. Så vi lyssnar till det här. Och då får vi se dig, Ulf, när du var lite yngre, tror jag. Ja, ja. Fullt med massa folk. Och sen fortsätter vi samtala. Så ja. Då får vi lyssna till den här låten. City on Fire. Och jag sitter här tillsammans med Ulf och Filip Kristiansson. Ulf, kommer du ihåg när du sjöng det? Det var absolut. Ett tag sedan, eller? Ja, det var ett tag sedan. Det var i Holland. Där är i Holland. Ja. Och det var, den låten faktiskt kom, vi, alltså jag drar det väldigt kort nu, men vi, när vi spelade in den här Prophet som plattan heter, ja. Då gick vi in i en studio i Örebro och bara ställde oss och spelade. Och det hade inte vi gjort förut, bara liksom, bara började spela, det fanns ingenting vi följde. Ja. Och då kom den här låten bara upp, som, så jag redigerade bara den lite grann sen efteråt, men den kom alltså, den var mer eller mindre klar. Texten var det inte, men så under tiden ni bara spelar ja, inför Gud? Ja, precis. Och det här har vi gjort många gånger. Mm. Och det gör vi även i House. Vi sätter igång och sen går vi ut liksom och börjar sjunga ut saker. Och, det är mer eller mindre det vi gör mest i så fall. Men, ja, det är det roligaste också. Ja. Mm. Men jag tror att det var det som skedde. Och där, så, den plattan kom ju med Riz. Det var flera sånger där. Så, men vi började den konserten med en låt som var väldigt lång, väldigt lugn. Den hette Burning 38 och då hade vi en stor Davidstjärna som hängde på scenen bak. Och det var märkligt, den konserten var, det var någonting utöver det vanliga faktiskt. Så att vi hade till och med, vi tog upp det här, den här sången handlar ju om ett judiskt par i Berlin precis innan krigsutbrottet och hur de blev tagna då, satt på ett godståg och hur han skildes från sin fru och sina barn och allt. Det är en väldigt, väldigt, väldigt gripande sång, men den gäller väl kanske ännu mer idag att vi kommer ihåg det och minns det. Men det var någon speciellt med sig. Jag kommer ihåg dagen efter när vi skulle göra en presskonferens och grejer, så kom det, var det journalisterna fråga, vad var det som hände igår? Vad var det som var igår? Det var någonting som vi, och de visste inte riktigt vad det var, och då fick jag ju förklara att det är ju så Guds ande kommer ibland när man det är liksom det är bortanför vår förmåga att kunna utföra musik, och det kan vara väldigt enkelt, alltså väldigt enkelt, det behöver inte alls vara väldigt proffsigt eller något, men det har vi ju varit med om ganska många gånger just på detta sättet, och det tillhör ju definitivt den sången då, så att ja, wow. Det var så starkt när man ser det och att du kommer ihåg hur det var då. Ja, det var underbart faktiskt. Ja. Men jag vet att ni sitter och skriver. Jerusalem ska ge ut en ny, vad kallar man det nu för tiden? Man kan inte säga ett nytt album. Nytt album. En samling av låtar. Ja, för det är ingen CD, det är ingen kassettband. Det är ingen, nej, men det är ju över. Ja. Fast CD, de börjar ju gå tillbaka igen, så att jag vet inte. Men ni sitter, ni två, och skriver också. Berätta lite, Filip, hur är det att sitta och skriva med honom? Du behöver inte berätta allt. Men detaljer? Nej, det har varit väldigt kul. Alltså, vi har ju haft, det blir ju lite svårt i början för att man... För det första är du van vid att sitta själv mycket och skriva. Ja, fast de sista plattorna har ju inte varit så. Nej. Nej, Jerusalem, det har inte varit de två sista. Ja, fast det är ändå du som... Nu blir det ju ändå två co-writers mycket, på ett annat sätt. Mycket hänger på mig. Mycket hamnar på mig. Ja. Mm. Men, och då sitter vi och bollar mycket idéer och sådär. Men det är ett språk man lär sig på något sätt. Mycket att kommunicera och förstå vad den andra tänker. Och att man inte... Det är väl egentligen alltså, lite det som alla, man lär sig i alla delar i livet. Mm. Att kommunicera och relationer och allt det här liksom. Ja. Så det är ju någonting som har byggts upp. Jag tycker nu har det ju blivit att vi blir ett litet team mera. Ja. När vi skriver och så det är väldigt kul. Ja. Så att det kommer att bli väldigt bra. Till detta så är det väl kanske, jag är ju väldigt van vid att sätta mig och skriva. Och synligt texterna har jag ju hållit med, och det gör jag ju nu ganska mycket. Men det har varit en fruktansvärd kamp för mig. Ja. Och det har tagit mig flera år att... Mm. Skriva något som jag vet gäller nu. Ja. Och det har varit en kamp. Jag kan inte förklara det riktigt.
mer än när den väl kommer ut. Och jag hoppas att vi kommer ut snart med den. Men det har varit en del saker som har, några som har blivit sjuka som inte har kunnat spela så där. Men det har varit lite förhinder i det. Men det har varit en kolossal fight just med den här plattan. Och jag vet, jag tror att den hänger ihop med tiden vi lever i, det här 2020, alltihop detta. Som, jag tror att saker och ting knyts samman nu. Jag tror att det sker ett skifte och ett växling detta året, tror jag. Där vi kommer att se de som har stått i alla dessa år och kämpat och bett och levt den här sorts gå i den här ökenvandringen. Jag vet att det kan låta exklusivt på något sätt, men jag tror faktiskt det är så att Gud, om vi står, det är så att om du håller fast så ska du få livets krona. Jag tror att det finns något, en belöning faktiskt för att vi är trofasta och står fasta med honom. Liksom, det har inget med andra människor att göra egentligen. Det har med mitt liv med Gud att göra. Och jag tror att vi kommer att se en förändring. Jag tror också att det kommer att bli konfrontationer. Tror jag. Och, tror, och vi kommer att börja enas med människor vi inte ens kunde trodde vi skulle kunna enas med. Jag tror vi kommer att se både och. För det är sån otrolig skiljelinje i kristenheten idag. Hur man liksom står, och det har blivit mer politiskt egentligen, men vad det har blivit att jag andligt sträcker mig efter Gud och går, följer Jesus. För gör man det, då har man, då får man inte, man lever inte med detta. Det finns med. Jag får säga det, men jag frågade Gud, vilken sida står du på? Och då sa han, jag står inte på någon sida, jag står på sanningens sida. Ja. Det som är sant står jag på. Och då visar man en bild på helig ande. Den går vart den vill. Ja. Så när det är sant där, då är han där. Men han har aldrig tänkt att bygga bo där. Nej. Och han har inte tagit på sig någon kostym. Och så är han där när det blir det och när det blir det. Och jag tror att det är sant att Jesus höll, han var sanning. Men han levde i detta att när det var sanning, då tog han det, va? Stod han på det. Och jag tror att det är vad som gäller. Jag för mitt eget del försöker göra det. Sen det finns människor som tror något annat och det får de göra. Jag bryr mig inte, men jag känner att den skiljelinjen som finns i kristenheten, den måste komma faktiskt. Därför att det blir, om vi lever i ande eller lever vi i själen. Och det här är en jättegrej egentligen, mer än vad vi tror att det är. Så att jag kan fylla i där lite grann med en grej. Jag får göra en grej till bara för att det är så pass viktigt. Detta. Men mycket kamp då du upplever i det här skrivandet också. För det är som en profetisk album som kommer ut. Jag hamnar där. Men jag tänker, vi kommer få göra någonting med det. Vill du berätta lite, Filip? Hur tänker du? Eller? Jag tänker att ni Jerusalem ska till. Ja, just det. Okay. Nu gör jag det. Vi ska spela, vi är där igen. Ja, vi ska spela. Ja, vi ska sitta. Ja, men det är bra. Nej, men vi ska spela i, vi kommer ju ha i juni nu. Så kommer vi åka till Israel ju. Och ha en legendar, det har ni ju pratat om många år egentligen. Ja. Att ha en konsert med Jerusalem i Jerusalem då. Ja. Och då är det ett norskt resebolag som anordnar det, som heter Gulsrud Booking. Okay. Så om man vill följa med, finns det fortfarande platser? Ja, det finns platser fortfarande. Så att då kommer vi alltså ha konserter där. Man kommer få gå runt i Jerusalem och se, och så kommer vi ha två konserter med bandet då. Så ja, det kommer bli riktigt coolt. Ja, precis. Det har ju varit en tanke vi har haft ganska länge. Jag har gått med den här, jag har slått den i rågen helt, och så ringde de. Det var väl förra året, så skulle ni vilja göra Jerusalem i Jerusalem? Så det tycker jag är jättekul, så jag frågar de andra, vad säger ni? Liksom, och de var ju på allihopa. Ja. Så det blir 5 dagar nere där. Mm. Och det kommer bli fantastiskt. Ja. Så roligt. Och ni får göra det tillsammans. Ja, alltså Filip och jag, vi hänger ju nu. Ni hänger? Ja, det gör vi. Och sen är det väl han som springer vidare när det är tid för det. Ja. Jag menar inte att jag ska dö då direkt, men jag tror att det är så det avlöser varandra. Generationerna, som man säger då. Han är ju en helt annan generation än mig. Men det finns ändå ett sorts givande och tagande här som har varit väldigt, väldigt, väldigt härligt och väldigt stor välsignelse för mig som pappa. Och jag tror att det
Jag kan ju säga, det är ju många som tror att jag bara hänger på dig eller liksom försöker att du, ja, bara för att jag är din son. Inte, men inte nu längre. Nej, fast det är nog många som tror, alltså som inte känner oss så. Ja, fast. Och då, men jag, alltså för min del så är det ju, det är väl, det är skitkul att göra det här ihop med dig. Mm. Och jag ser också hur, alltså hur Gud använder den relationen till att göra någonting i mig. Mm. Och jag ser att det är en god frukt att ära sina föräldrar liksom. Mm. Att ära sin far och den vägen du har gått. Och gå tillsammans och göra detta, det är en enorm styrka. Mm. Och det får man ju höra många, många gånger liksom att... hur det påverkar liksom. Precis. Att se det. Ja. Och det är ingenting man kan fejka. Det är ingenting vi kan fejka, sitta och fejka här. Att nej. Vi har en god relation liksom. Nej, nej. Utan det hade aldrig gått. Nej. Utan det vi, ja. Det blir ju så bara. När det är det, riktigt. Men jag vill säga färdigt där. Det var att, att när det började så kunde människor tänka så, tror jag. Mm. Att ja, men det är bara för att han son så ska de med honom. Men när du väl börjar sjunga och du gör det här så, så tror jag de frågetecken försvinner ganska mycket. Och att du bär den där uppgiften ganska bra. Och jag tror att det är nog så. Ja, ja och tiden springer iväg för oss här. Men jag tänker innan vi avslutar och Ruben ska gå in i den här tiden att be för människor. Ulf, är det någonting du skulle vilja säga till fäder, mödrar som lyssnar, som har lyssnat ikväll, som kanske undrar kan jag vända mig, eller känna att vända mitt hjärta till den nästa generation, eller känna nej, men jag har inget att ge. Är det någonting du skulle vilja säga till dem? Jag tror att man, som i sångerna, jag tror att vi behöver, jag fick ju be, vi har fått göra det flera gånger, men jag fick ju be när det gällde min dotter, och så fick jag be om förlåtelse för att jag inte hade funnits där. Jag tror att det är den och de stora sakerna gäller föräldrar. Mm. Att man är så upptagen av det man gör och det man lever av ministry och tjänst eller jobb eller karriär och vad du vill. Så man glömmer den här barnet man faktiskt har inte skaffat utan man har fått. Va? Yeah. Och ett ansvar man får där. Och det tror jag att man behöver nog gå tillbaka och säga förlåt mig för att jag fanns inte där för det. Jag skulle ha gjort det. Jag tror att det får synligt fäder får svälja sin stolthet för man har väldigt svårt med det. Ja. Mm. Att inse att man har faktiskt missat saker. Sen tror jag kan man jobba vidare med det och så vidare. Men jag tror att där ligger en väldigt viktig sak. Så fint. Och Filip, tänker för dig, för generation som representerar barnet. Är det någonting du skulle vilja säga till? Alltså jag tänker nog, nu när vi pratar om det här så handlar nog väldigt mycket om att inse att min del som jag har, som jag har gjort fel, för vi gör alla fel. Mm. Jag kan aldrig begära av någon annan person att de ska göra någonting för mig. För att jag ska bli fri eller för att jag ska bli känna mig älskad eller någonting egentligen. Utan jag kan aldrig begära det av någon människa. Mm. Utan det måste jag gå till Gud med. Och det jag kan göra, den förlåtelsen jag behöver ge och be om förlåtelse för, det är mina 100% liksom. Mm. Och det gäller även barn mot alltså du kan aldrig begära att din pappa ska bli perfekt liksom utan du måste förlåta och gå vidare liksom. Ja. Även om hur dålig han än så varit liksom. Mm. Så måste du förlåta. Mm. Det tror jag är en enorm nyckel idag att förlåta. Ja, förlåta. För det var det Jesus gjorde på korset också. Förlåta dem far för de vet inte vad de gör. Mm. Och den kärleken och den förlåtelsen, den förändrar allting. Ja. Det gör det. Ja. Så starkt och så otroligt fint att se er sitta här tillsammans som ett exempel av just en generation som vänder sig. Världen vänder sitt hjärta till barnen och barnen till varandra. Mm. Tack så otroligt mycket. Tack. Ulf och Filip, att ni har varit med mig här i studion. och tack! Mm. Välkommen tillbaks en annan gång. Tack! Och kvällen är inte över. Vi ska be för er som har bönämnen. Om du inte skickat in ännu, nu är det tid att bara gå in och skriva. Och då kommer Ruben vara med här och be för dig. Så jag tackar för mig för ikväll och Gud välsigna dig. Vi tackar Amanda och Uffe och
Filip för ett fantastiskt program, alltså att få höra faders, sons relation och deras liv och vad som har hänt i deras liv under resans gång. Jag har ju följt Uffe i så många år, som till och med från 1978 då jag hörde honom första gången spela. Så att, ja, jag vet lite grann om den mannen och jag vet också vad han har gått igenom och jag har läst hans böcker. Och, ja, jag är gripen, för jag känner hans hjärta och hans nöd för Sverige och hans son också som har likadan nöd för Sverige. Och det är det vi har här på Vision Sverige. Vi har verkligen en nöd för Sverige. Vi vill se Sverige frälst. Det är därför Vision Sverige finns. Vi vill se frälsning över Sverige. Vi vill se en väckelse som går igenom detta land där människor hittar Jesus. Därför finns vi som kanal. Vi vill att han får en relation med den högste Jesus. Men nu har vi gått in i förbönstimmen. Vi är lite försenade. Men vi ska försöka att ta dem. Alla bönämnen som vi har fått in ska vi ta och be för. Så vi börjar och lägger denna stund i Herrens händer. I Jesu namn, jag bara tackar dig för smörjelsens ande som är här i studion, Herre. Vi bara vet att den är här. Vi bara får känna och uppleva den. Och den får strömma ut till alla som sitter och tittar nu, Herre. Låt en ande av helig ande bara få komma in, Herre. Och beröra människor på djupet av hjärtan, Herre. Som du har gjort under hela kvällen, Herre. Jag bara tackar dig, Herre, för att du är med din närvaro. I Jesu namn, amen. Bönerop om mig och min familj och mamma. I Jesu namn, jag bara tackar dig, Fader, för detta bönerop, Herre. Jag bara tackar dig för detta bönerop, Herre. Jag bara tackar dig, Fader, för den som ropar om mig. Åh, Herre, och min familj och mamma. Jag bara tackar dig, Fader, att detta rop hör du, Herre. I denna stund så hör du detta rop, Herre. Jag bara tackar dig, Fader, att du är Gud, Herre. Och du sitter på tronen, Herre. Och du hör mamma och pappas rop, Herre. Och du hör barnens rop, Herre. Och jag bara tackar dig, Fader, i Jesu namn, att du ser familjer, Herre. Och situationer, Herre. Jag ber för familjer runt om i Sveriges land, Herre. Som är trasiga, Herre. Jag ber, Fader, att de ska få en relation igen, Herre. Så jag bara beder, Herre, om denna familj och flera familjer i Jesu namn. Jag bara tackar dig, Fader, att du griper in i denna stund, Herre. Låt smörjelsens ande bara vara där, Herre, med din kärlek som du har, Herre, i relationer, Herre. Kärleken överbrygger all synd, Jesus. Sofinar Harnt, kan ni be för Sverige? Ja, vi ska be för Sverige. Halleluja, vi ber verkligen för Sverige. Alltså det som jag sa alldeles nyss, om Sverige ska få se en väckelse så ska den börja hos dig. Den börjar hos dig, den börjar hos dig. Och när du börjar att vinna en och en och en, så blir det en multiplikation som gör att när du brinner för Jesus och människor runt omkring ser det, att du brinner för Jesus, då kommer väckelsen att komma i farten. Det blir som en snöboll som blir som en jätteboll som rullar, så blir den större, till slut så blir det en lavin. Och låt den lavinen av väckelse bara komma nu i Jesu namn. Jag bara ber för Sveriges land, Herre. Under 2020 har det kommit profetiska budskap, Herre, som har kommit innan, Herre, att det ska gå uppfyllelse, Fader. Och jag bara tackar dig för att de profetiska budskapen som är knivskarpa, som Ulf sa, Herre, kommer att gå uppfyllelse, Herre. Jag bara tackar dig, Fader, att vi ska få se det nu, Herre. Vi behöver en tydlighet, en rakhet, en renhet, Herre, som ordet säger, Herre. Jag bara tackar dig för att du gör det, för att Sverige ska få en chans, Herre, att vända om till dig, Herre, och söka ditt ansikte, Herre. Och i den sista veckan av 3, 4, 5 miljoner, Herre, människor som blir frälsta i vårt land, Herre. Jag bara tackar dig för det i Jesu namn.
Susanne Henningsson skriver: bed om ett helande från artros för mig. Amen, Fader, i Jesu namn. Artrosare, jag ber, Fader, i Jesu namn. Åh, smörjelse sande, när det gäller artros nu, Herre, så går du ut över. Ja, Jesus, jag bara tackar dig för att den är där. Den är där, Herre. De ska få känna ett tydligt, Herre, att det är där i Jesu mäktiga namn. Maria Sudberg skriver: snälla, be för oss som jobbar natten, ska jobba 4 nätter, har hört att vi ska ha det tungt just nu. Snälla, be för hela vårdpersonalen. Ja. Amen, Fader. Amen. Denna bön, Herre, gång på gång som nämns. För de som ber för nätterna, Herre. Jag bara tackar dig, Fader, de som jobbar för nätterna, Herre. Halleluja. Jag bara tackar dig att vi får be för dem. För de ställer upp i ur och skur på nätterna, Herre. Jag bara tackar dig, Herre, att du, Fader, är där och välsignar dem. Så de känner din välsignelse och glädje i att få jobba nätterna, Herre. Jag bara tackar dig att de inte ska behöva känna det att det är tungt, Herre. Utan du lyfter det och du ser det, Herre, och du bara vederkvicker dem i Jesu namn. Amen. Halleluja. Lena skriver: be för en ung man i Etiopien för ett mirakulöst helande som har tuberkulos och håller på att mista synen och rörligheten i ett ben. I Jesu namn, Fader. Du kan i Etiopien göra under, Jesu namn. I Jesu namn så kan du göra ett under där nu, Herre. Ett under kan ske, Herre. Den tuberkulosen, Herre, kan försvinna i Jesu namn. Och jag bara tackar dig för rörligheten i benet. Ska bara komma igen, Herre. Och synen, Herre. Jag bara tackar dig, Herre, för du gjorde... Du fixar så att blinda kunde se, Herre. Och du gör det igen idag, Herre. Jag bara tackar dig för det du gör. Halleluja. Monica skriver: Broberg, en syster i Herren behöver ett mirakel i sitt liv nu. Har varit så totalt under isen på grund av fiendens attacker. Amen, Fader, jag bara tackar dig för denna stund, Herre. Att hon ska få känna en vederkvickelse, Herre. Hon ska inte behöva känna sig under isen, utan hon ska få känna på isen, Herre. Hon ska få åka runt på isen, Herre, och jubla, Herre. Hon ska få verkligen åka skridskor, Herre. Och det ska gå fort fram, Herre. Och jag bara tackar, hon behöver inte vara under isen, utan hon kan vara på isen. I Jesu namn ska hon få känna det, Herre, att hon är där. Hon bara snurrar runt av glädje. Åh, halleluja, tack för att det är fullt möjligt. Halleluja. Amen. Elisabeth Häggfors skriver: jag har 3 bönämnen. Att Herren verkar i mitt barnbarn som är 13 år. Amen. Att hon blir frälst. Ja, i Jesu namn. Att hon helar mig från astma. I Jesu namn. Att Herren hjälper mig med min oro för coronavirus. Amen, i Jesu namn. Allt detta, Herre, bara vi lägger vid dina händer i Jesu namn nu, Herre. Halleluja, hon behöver inte vara orolig varken för det ena, Herre. Utan, Herre, hon ska få tag på din tröst, Herre. Hon ska få känna din där, Herre. Jag bara tackar dig, Fader, att du, Fader, i Jesu namn bara hjälper henne i denna stund, Fader. När hon, Herre, känner att det är tungt, Herre, så bara du, Fader, i Jesu namn. Nu jag bara tackar dig att du helar i Jesu namn. Amen. Amen, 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 amen. Halleluja, Jesus. Ja, jag får faktiskt hjälp här av min Sara här. Hon ska också vara med och be. Kristoffer Barre skriver: tjatar igen för 2 personer som har slutat använda droger. Att de ska bli fullständigt lösta från detta och slippa aspidansbesvär som de upplever så svåra nu. Ja, Jesus, kan du be för Kristoffer? Du ser, Gud, vad som händer i deras liv. Du kan vara den som hjälper dem genom detta, Gud. Du kan ta det som är jobbigt i deras liv
och bara förvandla deras liv till något helt annat, Gud. För att du är den sanningens Gud. Det är du som är livet, inte drogerna, Gud. Det är du som är livet, Gud. Mm. Mm. Charlotte Lundell skriver: fortsätt att be för den 17-åriga tjejen som försökt att begå självmord genom att slänga sig framför ett tåg och har varit nedsövt i en vecka. Be att hon blir helad i kropp och själ. Amen, Fader. Amen, du ser henne som vill ta livet av sig själv. Men du, Herre, har en mening med din livet, Herre. Du kan visa, du visar dig för henne nu, Herre, där hon är nedsövd, Herre. Hon får vara där och känna av dig, Herre. Jag bara ber dig att hon lär henne, Herre, att hon får vila i dina famnar, Herre. Jag bara tackar dig, Fader, att hon ska få liv igen när hon kommer till liv, Herre. Att hon ska få känna att det är det enda vägen är du, Jesus Kristus. Jag bara tackar dig att du är den du är, Herre. Jag bara prisar dig för det, Jesus. Jag bara prisar dig för det. Fyll hennes hjärta, Gud, med kärlek. Hon behöver kärlek. Det är därför de tar självmord av. För de känner inte den kärleken de behöver. Och du är kärleken. Det står i Bibeln att Gud är kärlek. Mm. Du är kärlek, Gud. Och då hon behöver känna den här kärleken ifrån dig, Gud. Ingenting annat, utan dig, endast dig, Gud. Mm. Be för mig. Jag har plågats av tarmsjukdomar, IBS, i 28 år. Signalerna mellan hjärnan och tarmen fungerar inte som de ska. Har magåt och innanmående huvudvärk. Det finns också störningar i tarmens bakterieflora som ger mig nedsatt immunförsvar. Har inte kunnat studera eller jobbat under det här året. Min dröm är att få studera igen, Jessica. Amen, Fader. Jag bara tackar dig för att du nu griper in i detta magar. Jag bara tackar dig, Fader, att du, Herre, griper in i magen just nu, Herre. En levande ström, Herre, går igenom magen nu. En värmeström får Jessica, får hon känna nu i namnet Jesus. Just nu får hon känna detta. Och ni som har också andra magproblem, bara får känna att smörjelsens ande bara är där nu och vidrör. Att det börjar bli ett fullkomligt helande. Att värmen går igenom magen och bara känner hur det bara vidrör tarmar i Jesu namn. Jag bara känner hur det börjar vidröra, och jag känner att det runt omkring i Jesu namn. Jag bara känner att Gud vill verkligen göra ett under nu. Jag bara tackar dig, Jesu namn. Jag bara tackar dig, Fader, i Jesu nasaréns namn för helande. Amen. Halleluja, Rissi Bagaria. Amen. Det är så gott. Ni sänder in bönämnena och vi ber. Och vi har fått faktiskt, igår när vi bad, så fick vi bönesvar på detsamma. Nu kommer jag inte ihåg vad bönesvaren var, men vi fick två bönesvar samma kväll som vi bad för dig. Så vi är helt övertygade om att bönesvar, när vi beder i tro, så kommer det ske. Och därför ska vi sänd in, så vi får läsa både bönesvar och bönämnen, så ni får se att Gud är verkligen, att Herren helar idag. Hej, snälla be för oss. Vi är ett par som försöker skaffa barn. Vi har gått igenom IVF-behandling. Frugan fick överstimulerade symptom och fick avbryta processen av embryon som blir frysta. Snälla be för oss. Vi lider mycket och mår dåligt. Enligt läkaren så embryot återförenas sker i slutet av mars eller i början av april. Snälla kom oss ihåg oss i våra böner. Vi är i nöd, säger Samuel. Jag bara tackar dig, Fader. Åh, Jesu namn. Du är den, Herre, som gör det, Fader. Åh, Herre, i Jesu namn så bara löser du detta problemet, Herre. Åh, Jesu namn så bara löser du, Herre. Låt det bli naturligt, Fader, i Jesu namn, Herre. Åh, Jesu namn, i Jesu namn, i Jesu namn. I Jesu namn, jag bara tackar dig, Herre. Åh, ett fullkomligt helande där, Herre. I Jesu namn, i Jesu namn. Det är du, Fader, som
har skapat våra kroppar, Gud. Det är du som vet varenda cell. Du vet vad som är problemet och du kan lösa det, Gud. Du kan få dem att få barn, Gud. Vi tror på dig. Vi tror på ett under här. Vi tror på att de kommer få barn. I slutet av detta året så kommer de ha ett barn i sin famn, Gud. Det är du som, och de kommer tacka dig för detta. De kommer tro ännu mer. De kommer ha större förtröstan på dig än vad de haft tidigare, Gud. Så du gör detta under för dem. För de vill ha barn. Gunnel har artros i höger knä. Hon har en muskelsjukdom som gör att hon blir stel i lederna och muskler. Ber Gud om att helande. Hon vill också att vi ber för hennes grannar att de blir frälsta. Amen. Fader, vi bad alldeles nyss för artros, Herre. Jag bara tackar dig för artrosen, Herre. I Jesu namn. Åh, Herre, där går bara värme genom knät nu, Jesus. Hon får bara känna att detta knät blir så varmt, Herre. Så du bränner bort artrosen i Jesu namn. Hon bara får känna, Herre, att det bara gör det i Jesu namn. Åh, Herre, sen har hon en bön att hennes grannar ska bli frälsta, Herre. Tack för att hon får vara där, Herre. Och lysa, Herre, för sina grannar, Herre. Åh, Herre, hon ska vara kärlek till sina grannar, Herre. Och ju mer hon lyser, Herre, desto mer förstår grannarna, Herre, att hon har någonting som de vill ha, Herre. Jag bara tackar dig, Herre, att hon ska få vara ljus där hon är, Herre. Och låt henne få kontakt så att de får komma i en naturlig kontakt, Herre. Att de får förstå, Herre, att de kan söka Jesus i Jesu namn. Amen. Åh, Jesus, halleluja. Be för en kvinna som har besvär och hostattacker och andningsbesvär. Be för en kvinna som har besvär av underlivsbesvär. Tacksägelse. Ni har bett för barnbarn att de skulle få arbete och de har fått arbete. Tack. Amen för det. I Jesu namn. Bara tacka dig. Tacksägelse. Men kan du be för kvinnan som har besvär med underlivet? Gud, du ser det här underlivet. Du ser hur kämpigt det är med detta underlivet. Med att det är någonting som är fel i det. Gör allting nytt, Gud. Allting nytt. Det ska bara kännas i hela kroppen att det blir någonting nytt. Amen. Och du ser också, Herre, hostattacker och besvär i andningsbesvär. Jag bara tackar dig, Fader, att du tar det i Jesu namn. Jag bara prisar dig, Fader. I Jesu namn, Herre, så löser du detta. Och du ser det även under livet, Herre. I Jesu namn, jag bara tackar dig, Fader, att du är där och griper in. Hon får känna en helande ström, Herre. En ström, Herre, som går igenom henne. Hon får känna värmen, Herre, från dig, Fader. I Jesu namn, jag bara tackar dig, Herre. Jag bara känner det just nu igen. Jag känner det just nu igen. Jag känner det så tydligt att det går en ström av helande ut igen, Herre. Åh, Herre, det finns flera som bara blir berörda till helande nu. Åh, jag bara känner hur det är flera som blir berörda till helande just nu i denna stund. Jag bara tackar dig för det. Halleluja. Amen, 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 amen. Snälla, be för mig. Behöver absolut ett genombrott i mitt liv. Ett mirakel för min dotter. Bostad där jag ska bo. Vet inte var. Herren får hjälpa mig flytten. Att locket tar bort ifrån mina gåvor och få liv. Min kallelse. Gud är viktigaste. Jag söker Herren för att Gud är min Gud. Men varför händer det igen, en syster i Herren? Halleluja, jag bara tackar dig, Fader, för du ser hennes nöd, hennes systern, Herre. Men ibland, Herre, vet jag, Herre, hur du kan också pröva oss, Herre. Och när vi är som i den
tuffaste prövningsstunden. Det är egentligen då vi är som starkast, Herre. Det är då som vi verkligen testas, Herre. Det är då vi blir starka, Herre. Det är som när vi gör med musklerna. Vi påfrestar dem, Herre. Och det är då vi är som starkast, Herre. Och sen växer vi, Herre. När vi har blivit som när vi har blivit påfrestade, då växer vi i tron, Herre, att du kan göra under, Herre. Hon har inte tappat tron på dig, Herre. Hon har inte tappat tron på dig, Herre. Och därför så smörjer du henne nu, Herre. Och låter hennes andliga gåvor komma i funktion, Herre. Låt hon få se en syn, Herre. Låt hon få en vision, Herre. Hur hon löser den situation hon är just nu, Herre. I Jesu namn. Jag bara känner dig så stark att det är det du ska få. Du ska få en vision i hur du ska lösa den situation du är i. I Jesu Nazarens namn. Amen. Amen, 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 amen. I Jesu namn, i Jesu namn, i Jesu namn, i Jesu namn. Halleluja. Amen. Lina skriver, be för min son Rasmus som har valt en brottslig bana. Banden till föräldrarna är klippt. Be att han får möta Jesus och få ett nytt liv. Att familjen blir hel igen. Amen. Du ser vad han har gått för väg, Gud. Du ser vad han har tänkt om sig själv. Om vad han tror om sig själv, Gud. Men du vill bara ge honom kärlek, Gud. Du vill att det här familjen ska förena sig, Gud. För det är det du vill, en enhet i familjen. En enhet i allt. Stå fast i bön, stå fast i bön, för att det kommer bryta igenom. Stå fast i den, för det kommer bryta igenom en dag. Han kommer tillbaka till Gud, han kommer tillbaka till Gud. Det är bara tro och stå fast i bönen. Du kommer se resultat. Amen. Jag har diabetes typ 1, jag har sköldkörtelproblem. Men Gud förmår det hela. Amen. Jag bara tackar dig för det, Jesus. Halleluja. Jag bara prisar dig för det, Jesus. Halleluja. Amen, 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 amen. I Jesu namn, han ber om ett fysiskt helande, Fader. Och för dig är det inget omöjligt, Herre. För du har skapat honom, Herre. Och han får känna dig, Herre. Att han får dig, Herre. Jag bara tackar dig, Herre. Att du, Herre, är den som är läkaren. Du är överläkaren. Du är den, Herre. Och Herre, jag bara ber, Fader, i Jesu namn. Att han ska få känna en ström av helande nu, Herre, genom sin kropp i Jesu namn. Jag bara tackar dig för det. Jesus, du är Gud över alla sjukdomar. Du kan hela varenda människa, Gud. Du ser hans sjukdom och du kan komma med helande till honom, Gud, just nu. Be för en pojke. Han har fått ett positivt rapport efter en undersökelse i morgon. Att han får ett positivt rapport efter undersökningen. Ja, Fader, jag bara tackar dig, Herre. Att det ska inte finnas någonting där, Herre. Utan det ska vara, Herre, en positiv sak, Herre. I Jesu namn, jag bara tackar dig, Herre. För det är så, Herre. Att det ska vara resultat av godart, Herre, i Jesu namn. Amen. Anna-Karin skriver så här. Bed för min dotter och sons frälsning. Att även deras respektive blir frälsta. Ja, Fader, jag bara tackar dig för att vi beder nu, Herre. För söner och döttrar, modrar och fäldrar, Herre. I Jesu namn så är det frälsningens dag idag, Herre. Och jag bara tackar dig, Herre, att du går in, Herre, just nu, Fader. Och vi ber för dem att de blir frälsta, Herre. Vi har en tro på och vi ser det och vi visionerar att de blir frälsta, Herre. I Jesu namn. Jag bara tackar dig, Herre, att vi får göra det, Herre. Vi får bara känna det, Herre. Att vi bara får veta, Herre, i vår övertygelse, i vårt inre, Herre, att de ska bli frälsta i Jesu namn. I Jesu namn, i Jesu namn. Och du som inte har relation med Jesus, du kan få det nu. Du kan få be efter mig. Och så tar du det i ditt hjärta. Och så bara gör du så att du gör det. Du bara ber efter mig nu. Tack, Jesus. Tack, Jesus.
Att du vill ta emot mig. Att du vill ta emot mig. Att du har tagit all min synd som jag har gjort. Att du har tagit all min synd jag har gjort. Och du renar mig i ditt dyra blod. Och du renar mig i ditt dyra blod. Tack Jesus att du vill ta mig som jag är. Tack Jesus för att du vill ta mig som jag är. Tack för att du har dött på korset för mig. Tack för att du har dött på korset för mig. Och tack för att du återuppstått för mig. Tack för att du återuppstått för mig. Tack för att jag får vara din. Tack för att jag får vara din. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Amen. När du har bett detta nu, så bara känner du efter ditt hjärta. Om du har bett med hjärtat, så är du frälst. Och det är jubel i himlen som aldrig förr. För varje människa som blir frälst är det fest här. Så det är alltid ständigt fest i himlen. För det blir en frälst person varje sekund. Så därför så är det ständigt fest i himlen. Amen. Amen, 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 amen. Charlotte skriver, ja, det har vi tagit i Jesu namn. Halleluja. Amen, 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 amen. Det är så många som skriver om Jerusalem och Ulf och de här. Och vi är så tacksamma att vi fick ha dem här ikväll. Och det är så roligt att bara få höra. Och Jerusalem var verkligen banbrytande på sin tid. Och jag vill faktiskt bara välsigna dem. Jag vill ta en stund och välsigna Jerusalem och den gruppen och det de tänker att göra nu. För de har varit till en sån välsignelse och människor har kommit till tro. Så jag bara ber för Uffe och gänget. I Jesu namn, jag bara tackar dig Herre. Jag bara ber för Jerusalem Herre. Åh Jesus, de ska ha en konsert i Jerusalem Herre. Jag bara ber för att det ska bli ett fullkomligt genombrott Fader. Att de ska få känna en sån smörjelses ande över denna konsert Herre. För de Herre är på den heliga staden Herre. Åh Herre, de har inte kallat sig Jerusalem för intet Herre. Utan jag bara prisar dig Fader. Jag bara tackar dig för att Ulf Herre får känna dig nu Herre. Och hela hans gäng Herre. Och hela hans hus Herre har du välsignat Herre. Jag bara tackar dig för att jag bara får välsigna dem i denna stund. I Jesu namn, Jesu namn, Jesu namn. Amen, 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 amen. Halleluja. Åh oh, Jesus, jag börjar prisa dig Fader i Jesu namn, Jesu namn, Jesu namn, Jesu namn. Amen, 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 amen. I Jesu namn, Jesu namn, Jesu namn. Halleluja, jag börjar prisa dig. Åh oh, Jesus. Halleluja, jag börjar prisa dig i Jesu namn, Jesu namn. Skriv in, skriv in, skriv in, skriv in. Ska vi se. Om bönämnen. Här har vi. Be för att den helige ande är verksam i gudstjänsterna och befria människor från mörkets krafter. Mm. Jesus, du ser hur mycket vi brinner för våra kyrkor. Att ge liv i dem igen, Gud. De behöver liv och liv i överflöd. Fader, bara din andes kraft, Herre, ska vara verksam i våra kyrkor, Herre. Jag bara tackar dig för att när den är verksam, Herre, då blir det liv, Herre. Då blir det befrielse, det blir upprättelse och helande, Herre. Och då blir det automatisk väckelse när din smörjelse och andes kraft, Fader, är där, Herre. När ordet predikas med ande och sanning, Herre, då är du där, Herre. Det var som Ulf sa, Herre. När anden är utljusad så är sanningen där. När sanningen är där så är anden där, Herre. Och jag bara tackar dig när vi talar sanning, Herre. Då blir människor befriade. Herre. Och ibland kan det vara obekvämt Herre, den sanning som du säger Herre, den kan ta på våra hjärtan Herre, och det är så att du la i hjärtat en lag Herre, och det var för att vi skulle förstå Herre, hur mycket du älskade oss Herre, och jag bara tackar dig att du är Gud Herre, så låt smörjelsens ande bara komma och flöda in Herre, i våra kyrkor och församlingar idag, i Jesu namn Amen. Gör så att lovsången blir ännu mer för dig Gud. Ännu mer öppna hjärtan när lovsången är.
renhet, renhet i varenda ord vi sjunger till dig, Gud. Varenda möte i våra hjärtan med dig, Gud. När vi får ut våra ord om dig, med, till dig. Bara renhet, en renhet och en ny ärlighet i våra lovsånger. Det står så här, be för en tittare som skulle vilja kunna ge, men behöver få ordning på sin ekonomi först. Be att Gud hjälper att lösa problemet. Det står faktiskt så här i Guds ord, att, och det har vi fått själva uppleva i vår egen familj, att när vi ger, om det är bara så en krona av det, men ger av hjärtat, men också ger det först till Gud, då får vi en välsignelse av honom. Då kommer ekonomin så sakta att rättas upp. Jag förstår mycket väl att man vill ha ordning på ekonomin. Men det är så viktigt att man först och främst, om det så är 50 öre till Gud. Men hjärtats givande till Gud. Och att det är förstlingsfrukten som man ger till Gud. Då kommer Gud också i välsigna åter tillbaka. Så vi bara ber för det här med ekonomi, Jesus. Jag bara tackar dig, Fader, att du ser alla som har ekonomiska problem, Fader. Jag bara tackar dig, Herre. Du ser dem, Herre, vad de går igenom. Och vi förstår, Herre, att du, Herre, kan gripa in, Herre. Jag bara tackar dig, Fader, att vi kan be om det, Herre. I Jesu namn, amen. Jag ska faktiskt berätta ett tacksägelse som vi som familj för många år sedan fick vara med om. Där vi var verkligen ekonomiska problem. Vi hade inga pengar överhuvudtaget. Vi behövde en helt ny bil. Ja, en ny bil, men en annan bil i alla fall behövde vi ha. Och vi bad till Herren, hur ska vi göra? Vad behöver vi göra? Och då fick vi så starkt i våra hjärtan att Herren ville ha en fast, klar ståndpunkt hur vi ville se resultatet av vår bön. Så att då sa vi till Herren att vi behöver en bil, och vi åkte och tittade ut en bil, och vi gick in till bilhandlaren och sa att den här bilen vill vi ha. Och vi sa också att vi vill ha en datum då vilken vi skulle ha. Och det roligaste, vi skojar med han, och han sa det, vi har inte hört ifrån Gud att ni ska få bilen, så att jag ger den i alla fall inte. Och det var väldigt sant som han sa som han sa till oss, utan det var vi som skulle förstå att Gud behövde ta en väg som han gjorde. Så vi bad och det tog en vecka, och det tog två veckor, och det tog tre veckor. Och den tredje och sista veckan så kände vi hade då en datum och den dagen kom också när vi hade sagt datumen, och det hade inte kommit några pengar. Men det märkliga var det att när vi alla tankar vi hade tänkt ut på hur Gud skulle lösa vår ekonomi, när de var uttömda, då kom Gud och grep in. För först så tittade vi på bankkontot. Nej, där fanns inget. Vi tittade på posten. Där kom ingenting. Och vi liksom hade alla möjliga idéer på hur pengarna skulle komma. Och när så att säga, bankdagen var slut och postdagen var slut, och det fanns egentligen inte några andra möjligheter, då ringer helt plötsligt en telefon. Och så frågar han efter fruns namn, och så säger han, ja. Och då säger han så här, ni ska få, och nu säger jag beloppet, det är helt enormt egentligen, men jag kan säga. Vi fick alltså 153 700 kronor fick vi. Och då hade vi bett om ungefär det beloppet. Och det märkliga var av alltihopa, det var icke-troende som gav oss de här pengarna. Från ingenstans kom de. Och vi kunde gå och åka och köpa bilen. Och vi kunde betala de skulderna som vi hade då. Sen har vi varit med om några ekonomiska under efteråt. Men då gjorde inte Gud på samma sätt. Så därför så kan man inte räkna ut hur Gud ska göra med vår ekonomi.
Utan vi bara måste ha en förtröstan på att Gud gör det. Halleluja Jesus. Be för en person som har, som är 17 år, har inflammation i sina händer och påverkar skolarbetet. Be att Guds helande över hans händer. Sabaralaira santoroloni Jesus. Du bara ser dessa händer, Herre. Han behöver kunna skriva, Fader, och du bara förlöser de händerna, Herre. Så han får känna en värme över de här händerna i Jesu namn. Jag bara tackar dig, Herre, att han ska få känna det i Jesu namn just nu, Herre. Så att informationen lämnar i Jesu namn. Jag bara tackar dig, Fader, att du är Gud och att du sitter på tronen i Jesu namn. Amen. Smörj dem, så att det blir ditt verk, Gud. Så att han kan arbeta för dig, Gud, med sina händer, Gud. Han behöver sina händer, Gud. Du ser vad han behöver med dem. Jesus Kristus. Och den sista bönen nu här. Be för en dam. Dam be för kristna vänner, för sina barn och barnbarn. Be om helande för kvinnan med underlivsblödning som slipper operation. Ja, du ser, Herre, den här underlivsblödningen. Du ser den kvinnan som i Bibeln står om, som hade blödningar och som hade gått till så många läkare och så lagt ut så mycket pengar, Herre. I Jesu namn så kan hon få ridröra vid din mantel nu, Herre. I Jesu namn så kan hon få känna, Herre, ett vidrörande av dig, Herre. För hon vidrör din mantel och hon ska bli helad i sitt underliv i Jesu namn. Och du ser också barnbarn och barn, Herre. Och vi ber för det i Jesu namn. Och vi ber nu också i slutet, Herre, för Sveriges regering, Herre. Vi bara tackar dig, Herre, att du, Herre, nu, Herre, går in, Fader, i regeringen, Herre. De måste börja förstå, Herre, att de behöver lyssna på dig, Fader. Och vi ber för kungahuset, Herre. Jag bara tackar dig, Herre, för vi ber för hela vårt långa land idag, Herre. I Jesu Nazariens namn, jag bara tackar dig. Amen. Ja, vi har kommit så sagtligen till vårt slut här. Och vi vill tacka alla som har varit med ikväll och ni som har stått med oss i bön nu och varit med i bön. Och vi är så tacksamma att ni står med oss. Och ha det så gott. Och imorgon ska jag förresten tala om, då kommer vi att sända ifrån Livets Ord här i Göteborg. Det är en konferens som vi kommer att sända. Så vi börjar 7 då. Och från Livets Ord här i Göteborg. Nu kommer jag inte ihåg vad kampanjen heter. Men så på återseende och se oss då. Och ha det gott och var välsignad.